Mina damer och herrar, nu börjar det bli dags att sitta ner och börja fundera på forskningspolitiken. Ni är alla hjärtligt välkomna till IVA denna kväll, då vi ska diskutera, eller vi har en hearing om svensk forskningspolitik. Och då vill jag hjärtligt välkomna också vår statsråd Matilda Ernkrans, som kommer att presentera lite sina tankar om saken. Alla talare som kommer att vara i våra olika paneler och alla ni som har kommit hit och är intresserade att delta i den här viktiga diskussionen. Alltså jag kommer att börja med att göra en liten reflektion först. Lite i ett internationellt perspektiv. Så att om man tänker på europeiska trender i utvecklingen av universitetssystem. Man kan egentligen ha en bild, det är lite som en cirkulär ekonomi som man kan beskriva det här på något sätt och säga att alltså egentligen om vi tittar på, jag tror att vi är ganska överens allihopa. Att det börjar med talang. Det börjar med människor som har utbildning, som har kreativitet, som har drivkraft. Alla de egenskaperna som gör en bra ledare. Vi pratar om professorer, vi pratar om rektorer, alltså vi pratar om GD-er, alltså folk som alltså har den förmågan att hjälpa andra och prestera bra. Och det förstås är på olika nivåerna på universiteten, alltså man kan förstås ha den här ledningsdelen, man kan professorer, men det handlar väldigt mycket också om studenter. Och när vi får talangen så börjar man förstås liksom forskningen, alltså det är huvudsyftet med universiteten, alltså att forska fram ny kunskap som då så småningom kommer till nytta samhället. Det ska man inte kunna. Den här nykunskapen, alltså man ska inte kunna direkt kanske överföra till samhället, det kommer att hända. Men man måste också se till att den utbildningen som vi erbjuder i våra universitet är på basis av den här kunskapen som den här talangen har tagit fram. För att annars får vi väldigt liten spridning av det här kunskapet för att vi har liksom så många hundra professorer, men vi har tusentals studenter som då går till samhället och bär med sig den här kunskapen till sina framtida arbetsplatser. Det är de studenterna som har fått den här fina utbildningen som kan bli forskare, men de också förstås kan ta jobb i olika andra delar av samhället, inklusive industrin och också vidare offentliga sektorn. Och det gemensamma spelplanet för samhället och det här kunskapsproduktionen är då vad vi kallar innovation eller innovationsplan eller innovationsekosystem eller vad vi nu vill kalla den. Där kommer in alltså näringslivet och entreprenörer och andra aktörer på samhället som då ska samverka med både studenter och forskare så att tillsammans vi kan liksom göra någon nytta av den här kunskapen som universiteten har tagit fram. Och då är det egentligen att om vi lyckas med det här samverkan och egentligen alla delar där på den högra sidan så kommer det tillväxt, det kommer mer jobb, det kommer produktivitet och då kommer vi ha liksom mer pengar att investera till nästa cycle. Det är därför jag kallar det lite circular economy i en lite annan mening som vi vanligtvis använder. Jag tycker det är viktigt där och i europeiska länder har vi ett system där staten och regeringen bestämmer väldigt mycket hur vi basfinansierar våra universitet. Andra länder har andra system, så gör vi. Men i allt större utsträckning är det också andra aktörer som till exempel just industrin eller även filantrofer eller vi har liksom stiftelserna som är jätteviktiga delar just i Sverige i den här finansieringen. Men investeringen i det hela stora kommer från staten. Och det är därför vi har nu den här diskussionen här också om förutsättningarna.
Alltså vi har pratat med lite många gånger om det här. Liksom. Jag tror att det här är nästan en del av problemet, att vi fortfarande presterar väldigt, väldigt bra i Sverige. Så det är ingenting sånt som man kan säga att liksom Sverige har gjort fel val eller någonting sånt, utan vi har faktiskt fattat väldigt vettiga beslut. Vi har haft duktiga forskare, liksom, vi har haft väldigt bra resultat. Men det som är lite oroligt just nu är att konkurrensen ökar väldigt, väldigt mycket och väldigt snabbt. Och om man tittar på de där alltså olika typer av jämförelserna, alla räknar lite på sitt sätt, men alltså World Economic Forum säger att Sverige är på åttonde plats liksom, när man tittar på de mest kompetitiva länder, eller på plats 5 om man tittar på Innovation Index. Om vi tittar bara på Europa, då är vi först. Men det vi liksom måste vara lite medvetna om, att det är inte bara det vad vi har, liksom, för det här tittar bakåt. Men om vi tittar på vilka som växer, då är det liksom egentligen i Europa kan man liksom ha lite ögonen på Nederländerna. Som egentligen har haft lite samma strategi som Sverige, och liksom de har gått stegvis framåt. Men de presterar nu för tiden väldigt, väldigt bra med alla mått som vi kan använda. Vad gör de? Kanske kan vi lära någonting om deras system. Det andra är liksom att Asien växer, som ni ser i de här bilderna. De två på vänstersidan. Och Singapore, titta på Singapore. Alltså, den finns inte på kartan för 20 år sedan. Och nu är de världens bästa. Liksom. De presterar väldigt, väldigt bra. Så att det här läget är inte stabil. Och det är därför det är liksom viktigt att fundera hela tiden. Liksom, hur fortsätter vi den här fantastiska resan som världens etta eller femma eller någonting sånt. Så att vi inte förlorar och tappar liksom, till de andra länderna som också presterar bra. Om man tittar, om ursäkta att det här är ett litet rörlig bild, liksom rörig bild, men om man tittar på, alltså man kan säga att vi har satsat mycket på forskning, alltså vi satsar fortfarande väldigt bra på, opsen, förlåt, kommer jag tillbaka, nej, så, den skulle jag visa, nej, och inte den heller. Tack. Det är någon skugga där bakom som hjälper mig. Alltså om man tittar på det här. Alltså vi satsar högskolesektorns FoU-utgifter. Alltså det här är inte bara statlig finansiering, utan det är sammanlagt all finansiering som kommer till forskning. Så vi har ju väldigt mycket resurser här faktiskt. Men om vi tittar på andel högciterande publikationer. Alltså då är vi inte världens bästa längre, utan vi är på plats 13 kanske. Och om man tittar på andra ländernas liksom, alltså prestanda mot investeringar, då ser vi liksom att Singapore är mycket, mycket bättre med mycket mindre pengar per capita eller per BNP. Och samma sak liksom för Nederländerna, som jag tänker lite grann och liksom är vår europeiska konkurrent. Och sen om vi tittar på hur vi har använt pengarna, man kan se liksom att alltså vi har ju väldigt mycket forskare, mer än de länderna som vi jämför oss med. Men vi har inte lika mycket pengar per forskare. Jag tycker det är också någonting som är värd att tänka på. Och sen kan man säga att okay, det finns ett annat sätt liksom att jämföra länderna i hur bra de är liksom på forskning och utbildning egentligen, och samverkan. Om man tittar på Times Higher Education-listor som jämför universiteten i världen just på de kriterierna. Och man kan säga att okay, vi kan vara stolta över att det finns liksom bland de 100 bästa, det finns 2 svenska universitet, men det finns 7 universitet från Nederländerna. Okej, de är lite större än vi, men inte så mycket bättre. Så mycket större. Och sen lilla Singapore har 2. De har faktiskt bara 2 sådana stora universitet, men de ligger helt i toppen. Och de som kommer då är just de där i Asien, övriga Asien. Så det är liksom lite grann att liksom fundera på liksom var vi står konkurrensmässigt. Sen finns det lite siffror också förstås. Ni kan alla titta på de här liksom siffrorna sen, senare. Men jag tror ändå liksom att alltså jag är ganska nyfiken på Nederländerna, om man ska titta på liksom hur skulle vi kunna vara ännu bättre. Hur ska vi kunna fortsätta att vara konkurrenskraftiga.
Om man går sen tillbaka, okej, nu vet vi liksom att alltså konkurrensen ökar och vi har liksom utvecklat våra universitetssystem alltså i åratals. Jag börjar med Humboldt. Och man kan säga alltså att vi, liksom det som han gjorde var liksom att säga att okej, bildning är viktigt för alla. Vi måste liksom höja alltså på något sätt graden av utbildning hos alla. Och det ledde till en ganska stor expansion i universitetssektorn i 1900-talet. Och sen säger man liksom någonstans 1990 liksom att oj vad vi har många universitet, undrar om alla är effektiva. Och då kommer New Public Management och försöker säga att okej, universitetet liksom måste ledas på ett bra sätt liksom, så att vi använder speciellt i Europa de statliga pengarna liksom, på ett bra sätt och får den resultaten som vi vill ha på grund av den här investeringen. Då kommer Bologna. Och säger liksom att vi vill liksom egentligen samverka inom Europa. Jättebra. Och sen leder det här till nationella reformer. Och om man tittar på vad de nationella reformerna har fokuserat på, då kan man säga att man pratar med autonomi med ansvar, styrning och ledarskapsfrågorna, finansiering, statlig styrning mot kvalitet som vi pratar om idag, konsolidering, profilering, kritisk massa, tvärvetenskap, talang, karriärvägar, diversifierad finansiering och samverkan och samhällsnytta. Och jag tror att det är de frågorna som kommer också fram nu i dagens diskussion. Och då ger jag ordet till dagens moderator, Martin Wikström, som ansvarar för forskning och utbildning på IVA. Tack så Varsågod. mycket. Tack, Tula. Tack. Tack så mycket. Och väldigt kul att se så många här. Man skulle kunna tro att forskningspolitiken måste vara det hetaste ämnet i svensk politik överhuvudtaget. I alla fall att döma av det anmälningstryck vi har haft på det här seminariet. Och jag vill poängtera en liten sak också. Det här är visserligen ett IVA-seminarium, men det är också ett seminarium som vi samarrangerar tillsammans med Utbildningsdepartementet. Så det är ett gemensamt seminarium. Vi har många spännande talare idag, så jag ska inte mala på för mycket. Det tillåter inte schemat om ni inte vill stanna allt för sent. Så jag lämnar direkt ordet vidare till... Nej, förresten gör jag inte alls det. Jag glömde en... Nu är jag för snabbare. Jag tänkte bara snabbt visa programmet som vi har ikväll. Nu så är det strax dags för Matilda Ernkrans, minister för högre utbildning och forskning, att berätta lite grann om arbetet inför forskningspropositionen. Sen kommer jag säga några ord. Jag kommer inte prata 10 minuter som det står där. Och sen har vi tre stycken spännande paneler som kommer att visa på olika ursäkta mig, perspektiv på forskningspolitiken. Det ska bli jättespännande att höra vad de har att säga. Och sen på slutet kommer statsrådet tillbaks och reflekterar lite grann över vad hon har hört. Och sen allra sist så kommer också Tola att avsluta seminariet. Ska sägas också att efter seminariet kommer det kanske allra viktigaste. Då kommer minglet som kommer vara här uppe i huset. En sak ska jag säga också, för det kräver reglerna. Glöm inte bort vad nödutgångarna är på det här stället om det skulle hända något, Gud förbjude. Matilda, varsågod. Då ska vi se. Tack så mycket. Vad roligt att få vara här och se det väldigt stora intresset för svensk forskningspolitik. Och så jag inte glömmer det här under kvällen så vill jag börja med att tacka Tula Tero och IVA för att ni tillsammans med oss kan arrangera det här seminariet. För det har varit en viktig del i när vi nu har tagit oss an arbetet att utveckla den svenska forskningspolitiken. Att vi försöker göra det i så mångt och mycket i dialog och samspråk med så många som möjligt. Och det här är ju en del i den dialogen. Jag har ju också till mitt förfogande en alldeles fantastisk forskningsberedning med skickliga både experter och generalister som bidrar med sina kloka inspel och synpunkter på svensk forskningspolitik. Vi har bett om inspel ifrån stora delar av samhället, våra universitet och högskolor, näringslivet, organisationer och så vidare.
och har fått väldigt många inspel till svensk forskningspolitik. Närmare 300 olika inspel. Allt detta är ju sånt som blir ett bra, är ett bra underlag när vi ska utveckla den svenska forskningspolitiken. Vi har haft ett första inledande, mycket bra samtal inom regeringen. Där jag kan berätta att alla regeringens ministrar är oerhört intresserade av och vill bidra till att vi fortsätter att utveckla svensk forskningspolitik. Det är också en styrka. Vi har haft inledande samtal i mitten på svensk politik där regeringen som består av socialdemokrater och miljöpartister också naturligtvis samtalar med Centerpartiet och Liberalerna. Jag tillhör nämligen de som på allvar tror att vi gemensamt i mitten på svensk politik kan formulera och utveckla den svenska forskningspolitiken till någonting som är till gagn för Sverige. Vi delar värderingar om att Sverige faktiskt ska fortsätta vara en ledande kunskapsnation och att det är så vi ska fortsätta att utveckla Sverige genom att satsa på kunskap och innovation som bygger jobb och välfärd och som vi också kan bygga ett starkare samhälle omkring. Så det här är ett riktigt spännande arbete som är igång. Jag tycker mig också kunna se att det finns ett väldigt starkt engagemang att försöka bidra med att också samla ihop, dels ge sina egna inspel som där man företräder kanske sin organisation eller sitt lärosäte eller vad det nu kan vara. Men också att anstränga sig för att hitta så mycket av gemensamma inspel som man samlar ihop sig och ger vägledning till regering och riksdag när vi nu ska utveckla den svenska forskningspolitiken. Både forskningsråden har samlat ihop, har ju gett egna inspel, men har också gjort ett gediget arbete. Nu tittar jag på Sven för att jag får ögonen på det här, gjort ett gediget arbete att samla ihop till ett gemensamt inspel till svensk forskningspolitik. Detsamma gäller våra universitet och högskolor, har via SUHF gjort ett ordentligt jobb att samla ihop sig och ge det här är, vi har olika syn, men det här är faktiskt det viktigaste som vi vill att ni ska ta med er. Det där känner jag är en styrka och en trygghet när vi nu tar oss an detta. Och tanken är ju att vi jobbar på med det här nu och att när vi kan se när vi presenterar en budget i höst vad det är för satsningar vi kan göra på svensk forskningspolitik och att det sen också följer en forskning och ja, innovationsproposition tror jag vi nästan liksom törs säga att det kommer att bli till Sveriges riksdag där en kort stund efter oktober-november någon gång. Ungefär så som vi har gjort i ganska många år i svensk politik. Och det är väl någonting som jag också vill inleda med att säga att det här som också Tula Tero var inne på att vi har mycket saker som vi faktiskt ska vara stolta över och som vi också ska fortsätta utveckla. Och det här är ju investeringar i liksom svensk kunskapssamhälle och svensk forskning, svensk innovation som har gjorts under politiska prioriteringar som har gjorts under lång tid och över många olika regeringar. Och det är någonting som jag tror inte minst kanske forskningspolitiken som är väldigt långsiktig. Jag tror att det är någonting som har gagnat svensk forskningspolitik och som någonting som vi också ska vara noga med att hålla i också för framtiden. Att det vi gör här är att bygga vidare på en stark kunskapstradition som har tagit oss hit. Och vi ska vara väldigt noga med att fortsätta utveckla den på ett klokt och bra sätt också för framtiden. Utgångspunkten är ju som sagt att vi ska fortsätta vara en ledande kunskapsnation, att vi ska kunna värna den fria forskningen, men att vi också ska ha en forskning som svarar mot våra samhällsutmaningar. Om man dröjer sig en liten stund där så menar jag att det där är en del som är kanske viktigare än någonsin i den samtid som vi nu lever i. Nämligen att vi är väldigt, väldigt duktiga på att låta
ja, de som kanske inte varje dag sysslar med svensk forskningspolitik och inte kanske bär kunskapen och engagemanget för svensk forskningspolitik, men att de också förstår varför det är viktigt att fortsätta investera i svensk forskning. Varför vi ska använda våra gemensamma pengar till att fortsätta utveckla svensk forskningspolitik. Och där tror jag att vi genom att använda oss av att identifiera ett antal samhällsutmaningar och som vi sen då kan härleda till att det är ju faktiskt för att lösa de här samhällsutmaningarna som vi ska använda våra gemensamma pengar till att göra det. Det där är ju också ett sätt att ta sig an att då kanske man inte behöver då kan man också fånga in om det nu ska vara grundforskning eller mer tillämpad forskning. Ja, men om vi liksom samlar in det under paraplyet som är samhällsutmaningarna så får vi också liksom med oss den helheten. Det är redan påbörjat i svensk forskningspolitik. Jag och utifrån de inspel och de samtal vi har hittills så känner jag en ganska stark trygghet i att det är så vi ska försöka fortsätta att jobba. Det finns ju några samhällsutmaningar som redan är identifierade och som vi också kan känna att det här behöver vi fortsätta jobba med. Det handlar om miljö- och klimatutmaningen och omställningen. Det känns inte riktigt som att vi är klara där och hemma där, utan vi behöver fortsätta investera mer i ny kunskap, i ny forskning, i nya innovationer för att kunna ta oss an en klimatomställning där alla människor faktiskt kan få hänga med på den resan och den transformationen. Det handlar om hälsoutmaningen. Där vi har en stark life science-sektor i Sverige och den ska vi naturligtvis fortsätta att utveckla, men också sånt som är förebyggande folkhälsoarbete och annat. Digitaliseringen, både en utmaning men kanske också en möjlighet för att ta oss an många olika samhällsutmaningar, men där vi har stora fält som till exempel AI som inte ens adresserade i den forskningspolitik som nu ligger. Sen har vi sedan tidigare sagt att ja, men vi måste förbättra kunskapsresultaten i skolan. Ja, men det tror jag fortfarande är en samhällsutmaning vi behöver jobba med. Men det kanske är så att vi behöver kanske vidga den samhällsutmaningen till att handla mer om liksom bredare kompetensförsörjning och kopplingen mellan utbildning och forskning. Och att vi har stora områden till lärare, sjuksköterskor, ingenjörer också. Men som behöver mer av vårt gemensamma engagemang för att vi ska klara kompetensförsörjningen. Och för att vi också ska kunna koppla en stark forskning till detta och bygga starka forskningsmiljöer. Avslutningsvis, samhällsutmaning som känns verkligen mitt uppe i just nu handlar mer om kanske demokratiskt och tryggt samhälle på något sånt. Dels tänker jag på den liksom polarisering och populism som vi möter inte bara i Sverige utan runt om i vår omvärld. Hur vi möter det med mer kunskap, mer forskning och göra forskningen mer tillgänglig för fler. Men också sånt som blir tyvärr allt vanligare med hot och hat mot våra forskare. Det är faktiskt helt oacceptabelt att våra forskare, om det nu är genusvetenskap, historiker, kriminologer eller klimatforskare, att man får motta hot och hat, att vi får ha universitet som måste ha vakter utanför sina föreläsningar och institutioner. Det är liksom fullständigt oacceptabelt och detta måste vi på något sätt adressera. I allt detta så är det ju så att ska vi klara av att möta de här samhällsutmaningarna så är det ju självklart så att vi behöver bygga vidare på det som vi har varit bra på. Samverkan, politik, akademi, näringsliv. Det tänker jag att jag kommer få höra mer av. Vi kommer få höra mer av här ikväll. Det måste vi hitta vägar att bygga vidare på. Jämställdhet. Det är faktiskt någonting som också bygger kvalitet och som vi är bra på i Sverige och som vi ska fortsätta att utveckla för att ta tillvara alla skarpa hjärnor där. Att fortsätta investera i utbildning och bildning hela vägen. Det är ju liksom en resa vi har gjort där vi har gått från liksom ett fåtal universitet ganska elitistiska till nu universitet och högskolor över hela landet och en studentkår som är över 400 000 studenter. Och att vi behöver också bygga ett starkt samhälle och stabilitet i både ekonomi och välfärdsutveckling som gör att vi också kan fortsätta att investera i den forskningsinfrastruktur som vi behöver om vi ska vara en ledande forskningsnation. För det är klart att om våra forskare får tillgång till de allra bästa infrastrukturen så kan man också locka andra forskare men också utveckla
vår egen forskning och våra egna forskare på allra bästa sätt. Och det kräver att vi har lite ordning och reda på pengarna om vi ska kunna fortsätta investera. Avslutningsvis, för jag tror att det är så att jag inte ska prata mer just nu, så ska jag avsluta med att säga att jag tror också att vi ska synliggöra och vara väldigt rädda om det, att det faktum att idag lägger vi ungefär 3,28% av BNP på forskning och utveckling. Här står ju svenska näringslivet för nästan 70%. Det är någonting som vi ska vara rädda om. Vi ska fortsätta att utveckla. För vi behöver de pengarna i Sverige, i svensk forskningspolitik. Det blinkar här. Det är för att jag ska sluta. För att vi ska kunna fortsätta att vara en ledande kunskapsnation. Precis som vi behöver samla ihop oss och också fortsätta att lägga liksom statliga pengar i svensk forskning. Och få de här att dels samarbeta och samverka, men också kanske se att en del fält, ja men där är det, det klarar vi genom att näringslivet lägger in väldigt mycket bra och vettiga pengar. Och så kanske vi får komplettera med liksom statliga investeringar på andra delar där inte näringslivets pengar läggs in. Men om man lägger upp hela den här liksom pamfletten, så gör vi tillsammans svensk forskningspolitik till någonting som faktiskt är världsledande. Det här lilla landet i kalla norra delen av vårt jordklot. Det är fasen men inte dåligt. Tack! Tack så mycket, Matilda. Kommer tillbaka lite senare efter alla våra paneler. Nu har vi haft 10 stycken forskningspropositioner, tror jag det är, sedan 1982. Jag tror att det var då den första kom, så det är nummer 11. Så vi har ju väldigt, väldigt höga förväntningar här på vad som kommer att hända. Sen finns det i och för sig en större diskussion. De här forskningspropositionerna vart fjärde år. Är det riktigt en bra politik för en långsiktig forskningspolitik, eller bidrar den till ryckigheten? Det är en diskussion som man faktiskt borde ha också. Vi har haft väldigt många utredningar. Bara sista tiden har vi haft Strut, vi har haft internationaliseringsutredning, vi har haft forskarkarriärutredning, ledningsutredning, och sen så har vi bara lite tidigare haft autonomiutredningar, befattningsutredningar, resursutredningar. Och jag började sammanställa de här för ett tag sedan, men sen så orkade jag inte längre för de var så många. I vilket fall som helst så finns det väldigt mycket kunskap redan framtaget inom det här området. Tola visade lite grann hur utvecklingen har varit inom Europa vad gäller forskningspolitik, och Sverige går ju i princip åt samma håll, även om kanske lite obeslutsamt ibland, kanske man skulle kunna säga. Men vi har en stor samsyn, skulle jag vilja påstå, nu kanske någon slår mig i huvudet, för att lärosätena ska ha en hög grad av självständighet och ska kunna utveckla strategiska inriktningar och sådana saker. Sen är frågan, är förutsättningarna perfekta för det och för att de ska kunna ha både liksom världsledande grundforskning, men samtidigt också ge ett stort samhälleligt avtryck med nytta och så vidare. Det är många mål som ska uppfyllas i det här. Och det gör ju också frågan väldigt komplex. Och sen är ju också kvaliteten i centralt, utan kvalitet kan vi låta bli helt och hållet. Och det gäller både forskning och utbildning förstås. Nu ska vi se, då har jag en bild. Där är den. Förra forskningspropositionen 2016 anslog regeringen ett 10-årigt perspektiv, och det tyckte många var väldigt vällovligt, och då skrev man bland annat så här, att målen för forskningspolitiken är att Sverige ska vara en av världens främsta forskning- och innovationsländer och en ledande kunskapsnation där högkvalitativ forskning, högre utbildning och innovation ska leda till samhällets utveckling och välfärd, näringslivets konkurrenskraft och svara upp mot samhällsutmaningarna vi har. Fina ord. Sen i frågan är det så givet att Sverige går så bra som vi hoppas att den gör? Vetenskapsrådets barometer, senaste barometer, visade att ja, vi är väldigt bra, och det visar andra resultat också. Men är vi bra, om man ska vara lite elak, per krona räknat, får vi liksom tillräcklig bang for the buck? Det är en fråga. Jag upplever att forskning och utbildning behöver långsiktiga förhållanden. Och det kanske inte alltid är helt lyckat att det blir så pass många diskussioner och reformer, ibland väldigt små reformer, som ändå inte riktigt når fram till den jämvikt vi ska ha. Nåväl, nu ska inte jag hålla på och mala på här, för det kan jag göra om ni vill. Nej, det ska jag inte göra. Nu ska vi höra vår första panel. Den består
av Göran Hansson, sändsekreterare för KVA, Eva Pettersson, vd för Kungliga Skogs- och Lantbruksakademin, och vår egen Tola Teri, vd för IVA. Men till en början, och de kommer att få 5 minuter var, och sen så efter de 5 minuterna så kommer jag bli allmänt otrevlig och be dem att sluta prata. Och sen på slutet har vi en diskussion om panel där ni också naturligtvis hoppas jag kommer in med korta frågor, korta kommentarer, för vi har ont om tid. Göran, varsågod. Tack Martin, hej allesammans. Matilda påpekar just att Sverige satsar ungefär 3,3% av BNP på forskning och utveckling. Tre fjärdedelar av det är näringslivets FoU-budgetar. Vi har ju ett forskningsintensivt näringsliv som vi ska vara stolta över. Men det betyder att en fjärdedel är statens satsning på forskning. Och där, den ska rymma den, vad vi kallar den fria forskningen. Den där forskarna själva söker de olösta problemen och deras lösningar. Och med den bygger vi lösningar inte bara för dagens problem utan för framtidens problem. 0,76% av BNP är en minskande andel om man ser över en 10-15 års period. Och vi ligger där lägre än till exempel Norge som satsar drygt 1% av BNP. Och vi menar att vi måste satsa mer om vi ska hålla jämna steg och helst komma förbi och konkurrentländerna, om vi får kalla dem det, och ligga i framkant i världen även i framtiden. Och därför har vi tagit upp i vårt inspel från Vetenskapsakademin att Sverige bör satsa 1% av BNP på statligt finansierad forskning. Det är inte bara pengar det handlar om, det är också kvalitet, och Tola illustrerar det väldigt bra tycker jag, att vi har svagheter i kvaliteten här och där. Vi kan inte slå oss för bröstet allt för mycket och vara nöjda med hur kvaliteten ser ut. En del av det beror på att forskningsprojekten inom den offentliga sektorn generellt är underfinansierade. Vetenskapsrådet är den viktigaste finansiären av projektmedel för forskning. Men Vetenskapsrådets projektmedel räcker inte för att driva ett genomsnittligt projekt. Man får alltså använda för mycket tid för att jaga pengar från olika källor. Vi har inte den styrka som man kan få i till exempel ett motsvarande anslag från National Institutes of Health i USA eller brittiska pengar till exempel. Så att vi behöver stärka projektmedlen från som Vetenskapsrådet delar ut. Inte så att det ska delas ut fler nödvändigtvis, men så att varje projekt ska kunna drivas på VR-pengar. Därför behöver VR mer pengar för projektmedel. Varför ska de då delas ut av VR och liknande forskningsråd, kan man undra. Jo, därför att där har vi en kvalitetsgranskning som är så viktig. Här granskas kvaliteten med externa oberoende bedömare, och det är essentiellt för att höja kvaliteten och bevara och höja kvaliteten i forskningen. Har sedan har universiteten ett väldigt viktigt uppgift i att organisera forskningen, tillsätta forskartjänsterna. Och här finns rätt mycket att göra. Forskarkarriären är inte en så där oerhört attraktiv karriär idag. Stora osäkerheter och frågetecken. Där behöver universiteten arbeta mycket med det. Inte minst behöver man ha bättre tillsättningsprocedurer för sina högsta tjänster, professorstjänsterna. På sina håll är de ofinansierade, och när man får en ny professur så får man börja med att söka pengar till sin egen lön. Det är naturligtvis så att det där ger inte bra förutsättningar för att driva konkurrenskraft i forskning. Så universiteten har viktiga insatser att ta sitt ansvar som arbetsgivare och som organisatör av forskningens tjänster och infrastruktur. Forskningsråden behöver mer pengar för att fördela dem i konkurrens till de bästa projekten. Det finns också en fördel med det här balansen här, lite à la Montesquieu, där
man inte är helt beroende av sin chef på sin institution på universitetet för att få forskningsmedel. Den som tänker lite annorlunda eller har ett projekt som inte helt passar in i den lokala strukturen har möjlighet att konkurrera sig till medel om hon söker och bedöms som konkurrenskraftig i vetenskapsrådet. Så vi tror väldigt mycket på den här balansen där båda sidor behövs. Vi tror inte på att universiteten ska bilda egna forskningsråd. Sen måste vi också koppla ihop högre utbildning och forskning. De hänger ihop naturligt och vi behöver många högutbildade för att klara dagens och framtidens utmaningar. Andelen högskoleutbildade har inte ökat de senaste 15 åren, ligger på 41% ungefär tror jag. Näringslivet ropar efter kompetenser inom vissa områden som vi har för lite av idag. Och här är det uppenbart att de regionala högskolorna spelar en viktig roll. De är lite mer snabbrörliga och kan gå in på områden kvickare och bygga upp både utbildning och forskning lättare än de mer trögrörliga stora universiteten. Jag tror att det är alldeles rätt att de går in och punktsatsar där de kan göra skillnad. Artificiell intelligens är ett bra exempel där man har gjort väldigt bra ifrån sig på några regionala högskolor. Men all utbildning som sker på de regionala högskolorna kan man inte ha motsvarande forskning på. Och då måste vi återknyta banden, navelsträngar om så vill, mellan forskningsuniversitet och regionala högskolor så att alla högskolelärare får del av forskningsfronten och kan arbeta tillsammans med forskningsuniversiteten där man inte själv har spjutspetsforskning. Så mer samarbete, mer kontakt, profilering och samverkan inom utbildningssektorn menar vi är viktigt. Och samtidigt måste vi ta hand om de få riktigt excellenta forskningsmiljöer vi har. De ska vi vara rädda om och de måste värnas och satsas ännu mer på. Och till slut är det förstås viktigt, som Matilda också var inne på, att vi allihop arbetar för en kunskapsbaserad samhällsutveckling så att vi har en framtid som styrs av kunskapsutveckling, vetenskap och demokrati. Där har vi alla en viktig roll att fylla. Tack. Stort tack. Stort tack, Göran. Kommer snart tillbaka om 10 minuter. Då får jag be Eva Pettersson, vd på KSLA, komma upp och berätta lite grann vad du tycker och tänker. Ja, absolut. Ja, vi har också gjort ett forskningsinspel. Ett av de här 300 som jag hoppas att det lägger överst till bunten. När ni tittar på detta då. Vi har en lite annan utgångspunkt. KSLA är jord och skog. Och det är praktik och det är teori. Så vi har jobbat väldigt mycket så när vi har byggt upp det här inspelet då. Vi har kommit fram till en tjusig titel som heter så här: Forskning för de gröna näringarnas omställning och konkurrenskraft. Och vi har utgått ifrån FN:s agenda 2030 och de 17 målen där. För det här är otroligt viktigt och den gröna näringen finns verkligen med i nästan varenda en av dessa mål. Så det har varit vår utgångspunkt i vårt arbete. Vi har alltså utgått från ett antal utmaningar. Nu ska vi se. Gröna. Där har vi dem. Och som jag sa så är det ju de här globala målen då som vi har utgått ifrån. De är välkända, men man måste fokusera också när det gäller gröna näringen. Vad är det vi ska faktiskt fokusera på? Och då har vi valt de här målen som finns här. En hållbar bioenergi och en fossil värld. Och bioekonomi, som ni säkert känner till, det är ju den del av näringslivet då som faktiskt producerar biomassa. Och det är ju jord och skog, hör och häpna. Och det är bara jord och skog som faktiskt gör det. Och är en otroligt viktig spelare i det här arbetet då. Fossilfrihet. Ja, jordbruket hjälper ju till att göra en del, inte så bra för klimatet, men faktiskt väldigt mycket bra saker också. Skogen kan hjälpa till och faktiskt bidra med bioenergi. Och material för att ersätta material som är fossilbaserade. Så här är ju skogen har en väldigt viktig funktion just i detta då. Hållbara livsmedelssystem. Ja, vad är det vi ska äta om inte mat? Om det nu är så att vi har 2 miljarder fler munnar att mätta 2050. Då måste vi öka produktionen med minst 50% här på jorden. Och det här måste ske samtidigt då som klimatet förändras
Och samtidigt då som att miljömålen måste vinnas. Och samtidigt då som att både matjord och biologisk mångfald också måste bevaras. Vi kan ju inte sluta med det här. Och här behövs forskning för att kunna göra detta då. Vi behöver nya livsmedel, vi behöver en ökad lönsamhet. För det är viktigt då för våra lantbruksföretag och skogsföretag att kunna vara lönsamma. Annars kan de inte fortsätta att producera den mat som alla dessa miljarder människor på jorden faktiskt behöver. Vi behöver ett minskat matsvinn, en rättvis fördelning, resurseffektiva system och hållbara metoder. Det låter ju busenkelt, men det är ändå så att det här måste vi faktiskt nämna. Hållbara vattenresurser, rent vatten och lagom mycket vatten. I dessa tider som är våtare, vildare och varmare så måste vi se till att ta hand om vattnet. Ömsesidig stads- och landsbygdsutveckling. Vi måste öka förståelsen mellan stad och land. Urbaniseringen ökar och här behövs det tvärvetenskap. Vi har ett antal förslag. Där har vi dem. Och jag kommer inte gräva ner mig i alla, men jag kommer lyfta det första till exempel. Vi tycker att vi ska utveckla de nationella forskningsprogrammet. Klimat, hållbart samhällsbyggande, livsmedel och antibiotikaresistens. Det sistnämnda tror jag inte ens jag behöver trycka på. Det här är någonting som berör oss alla oerhört mycket. Även djurproduktionen i världen. Antibiotikan missbrukas på många olika sätt globalt. Sverige är väldigt bra på det. Vi använder inte det till något tillväxtförebyggande eller så. Det här är superviktigt då. Livsmedelsprogram, vi har ett nationellt livsmedelsprogram, men det behöver fortsätta och det behövs mer pengar för att vi ska kunna lösa detta. Klimatet är också självklart. Det här tänker vi på jättemycket. Jag tycker så här att kvaliteten behöver inte tullas på i det här sammanhanget. Om man kombinerar välmeriterade forskare till att lösa uppgiften i bred samverkan med näringsliv så tror jag att vi kommer att lyckas med detta. Och naturligtvis så måste personerna vara välmeriterade, annars kommer inte detta funka. Vi behöver en tvärvetenskaplig forskningskompetens i de högre utbildningarna för att kunna förstå och kunna begripa att de här 17 målen och att de hänger ihop så himla tajt. De är ju inte så att ett mål i taget utan de hänger ju faktiskt ihop då. Vi tror att vi behöver ha fler kunskapsöversikter och analyser. Och det här behövs för beslutsfattarna och för den gröna näringen och för näringen i stort. Nu börjar han att trippa här lite grann. Jag hoppar. Vad snabbt tiden gick kan man tänka. Jag tror också att vi behöver ha bättre bedömningskriterier för en ökad dialog mellan samhälle och näringsliv. Vårt förslag är att forskningsråden tar fram det här. De kan användas både vid forskningsgranskningar men även inom universitetet vid tilldelningen utav basanslag. Samverkan med instituten och universiteten är jätteviktigt. Jag tror att institutens roll i innovation är väldigt viktig här. Vi behöver ny teknik. Alla som kan teknik här inne, och det är väldigt många, hjälp lantbruket och skogen också. Vi behöver ha er kunskap i att utveckla detta för att kunna bygga upp en hållbar grön näring så att vi kan äta framöver. Och internationella forskningsprocesser vill jag också nämna. Och glöm inte digitaliseringen. Det här är någonting som vi alla ställs inför, inklusive jordbruket. Tack. Tack så mycket. Ja, det är lite tajt med tid, det är det. Men många vill prata. Då får jag be Tola Teri komma tillbaka upp på scen. Tack så mycket. Alltså, nu kommer jag inte försöka liksom, eller försöker inte prata för långt för att jag har redan pratat. Men jag tar upp två saker alltså i det här. Nu pratar vi om IVAs inspel till forskningspropositionen och vi är överens om väldigt mycket alltså när jag lyssnar på andra inspelen. Men två saker alltså som jag vill specifikt ta upp nu liksom är det här med samverkan. Och jag blir jätteglad när minister säger att alltså nu blir det en forsknings- och innovationsproposition. Och jag hoppas att någonstans där i mitten liksom får vi in också utbildningsfrågorna. Men just det där med samverkan, liksom, att jag tror att det vi ska sakna där
är incitament för universiteten att ta det här så kallade tredje uppgiften på allvar. Så att alltså det finns i bilden, men det finns inga pengar att tjäna om man kommer med bra samverkan. Alltså det finns inga liksom, ingen del i basanslaget som säger att okej, om vi liksom vill göra någonting strategiskt och långsiktigt med industrin, att liksom vi skulle kunna tjäna pengar på det. Och trots att vi är väldigt idealistiska i universiteten så svarar vi faktiskt på ekonomiska incitament. Så att jag skulle jättegärna vilja se liksom att den delen finns med i den här propositionen. Och kanske också att titta på alltså vilka verktyg har vi att uppmuntra det här samverkan. Alltså när jag kom till Sverige för jättelänge sedan, liksom, då fanns det en forskarskola för skogsindustriell forskning. Och det var ett nationellt forskarskola med alla olika universiteten. Umeå universitetet som har nämnts här nu, liksom, alltså, eller tidigare i diskussionerna, var ett av de universiteten. Och jag tror att det här har verkligen det här forskarskolan och de investeringarna som gjordes då i skogsindustriell forskning, alltså, har verkligen givit utdelning även i industriella sammanhang. Så att det är det ena. Och det andra är egentligen att alltså, nu när vi pratar om till exempel industriell omställning, eller vi pratar om alltså vad behöver hända i samhället så att vi ska kunna gå vidare med alla de utmaningar med klimatet och industriell omställning och allt möjligt, liksom, så pratar vi väldigt ofta alltså de mjuka vetenskaperna som är jätteviktiga, miljöforskning i sig, liksom naturvetenskapen och sådär. Och sen pratar vi väldigt mycket nu IKT och digitalisering och mjukvara. Men man ska inte glömma bort att bakom allt det här liksom omställningen finns väldigt mycket engineering. Och om man tittar på vad som händer nu med finansiering av teknikvetenskaperna, liksom, så är faktiskt Peter Gudmundsson som sitter där, liksom, har gjort en debattartikel och visar faktiskt att liksom, efter att DFR liksom blev en del av VR, och om vi tittar på utvecklingen av finansiering för teknikvetenskaplig grundforskning, då har vi liksom kommit från 13% 2011 var det, till ungefär 8% idag. Och det är förstås ingen bra utveckling om man tänker på allt det vi måste bygga för att förvara oss mot klimatomställningen, industriell omställning, allt det här som händer i samhället nu. Så det är de två sakerna som jag vill ta upp nu. Och sen lämnar jag resten till panelen. Tack Tolle. Nu får jag be resten av panelen komma tillbaks upp hit. Så ska vi ställa några frågor. Och eftersom jag råkar ha mikrofon redan så ställer jag i alla fall den första frågan. Men sen ska jag låta andra komma till det. Det här är en väldigt stor fråga. Och ni får bara svara väldigt kort. Så lycka till. Men alltså, det som alla här kommer med valida argument på olika sätt. Men frågan är hur lyckas vi i slutändan skapa en bra balans med motiv och inflytande över forskningsfinansieringen så vi når det här väldigt viktiga långsiktiga nyskapandet, så vi når samhällsnytta och värdeskapande i samhället på olika sätt. Snabba kommentarer, och jag tror vi börjar med Eva. Oj. Ja, lycka till. Lycka till, det var en stor fråga. Det är ju egentligen allt. Mer pengar är väl det enkla svaret, eller hur? Det skulle vi ju naturligtvis vilja ha, men det är ju inte görbart. Men jag vill återigen lite grann trycka på att vi är ju en duktig forskningsnation i Sverige och vi ligger hyfsat på topp. Om jag pratar utifrån gröna näringen då, som jag gör, det är mitt jobb att göra det, så är det ju faktiskt så att man är väldigt kunnig där. Och jag tror att de här nationella forskningsprogrammen med den goda kompetens som vi faktiskt har idag kan hjälpa till att få det kommit fram. Både att utveckla kvalitativ forskning och att nå våra stora utmaningar. Göran? Det finns ju väldigt tilltro till att forskningen ska lösa stora samhällsproblem, och därför finns det ett stort engagemang för att rikta satsningar på de stora utmaningarna. Och det är bra, men vi ska inte underskatta kreativiteten och förmågan hos forskarna att
identifiera problem som är morgondagens samhällsutmaningar. Mm. Då får vi också en bredd i forskningen som det här landet behöver om vi ska fortsätta vara en kunskapsnation. Så i all er entusiasm för att lösa dagens problem, glöm inte bort morgondagens och glöm inte bort bredden i kunskapsutvecklingen som kräver en bredd i vår forskning. Så glöm inte bottom up. De där nere har många bra idéer också. Tola? Alltså alldeles rätt, och jag menar, om man tänker på det där helheten, alltså vi har diskuterat mycket liksom om balansen mellan basfinansiering för högskolorna och universitet gentemot alltså konkurrensutsatt finansiering och mångfalden i finansieringssystemet, och jag tror fortfarande att alltså, det kan vara så att universiteten behöver mer basfinansiering. Jag tror att man måste först förutsätta att de finansiering som finns liksom används på ett effektivt och strategiskt sätt. Men däremot tycker jag liksom att man ska inte rubba på balansen mellan bas och konkurrensutsatt på, i det avseendet att mångfald i finansieringssystemet är jättebra. På grund av att det betyder då att de som liksom har, de är mest kreativa, de kommer att få möjlighet att söka från många olika håll, så att de inte får svaret liksom att du har redan fått, vi kan inte ge dig ett annat anslag. Så det betyder att liksom de alldeles bästa forskare kan liksom skapa en kritisk massa som de behöver att göra så mycket som du bara kan med sin excellens. Jag håller helt med liksom att alltså den här grundläggande forskningen måste alltid finnas, men mångfald tycker jag är bra. Vi kan återkomma till resten. Ja. Jag vill bara flika in att även jag tycker det är viktigt med det. Men jag tycker man kan nyttja det till att bygga program där det faktiskt finns väldigt stora behov. Och vi är duktiga i Sverige. Spännande svar. Då öppnar vi för er för några få frågor får vi ta. Och de tacksamma om ni säger vilka ni är. Och sen så tar det kort om det är en kommentar. Och ännu kortare om det är en fråga. Mm. Där är det den första, tror jag. Du har en mikrofon. Här till exempel. Det är en mikrofon. Du måste trycka på den. Jag är holländare i botten, så jag tänkte jag kanske kan försöka svara på frågan varför är vi bättre i Holland? Eller de är bättre i Holland. Och det är inte så lätt, men jag har jobbat som forskare och forskningsadministratör, så säger både i Holland och Sverige. Och då kan jag säga att Sverige är väldigt bra, systemet är väldigt bra att gynna högkvalitativ forskning. Det holländska systemet är bra för att gynna spetsforskningen. Mm. Och vad är skillnaden där? Det holländska systemet gynnar inte more of the same. Det svenska systemet, grund och botten, gynnar more of the same. Och det har med väldigt många saker att göra. Det har med postdoc-finansiering att göra. Det har med professorfinansiering att göra. Det har med utlysningar att göra. Allt möjligt. Men där ligger den stora skillnaden. Någon extremt kort kommentar? Bra, avstå. Bra. En kommentar där. Simon där uppe. Hej, Simon Hjälström, Sveriges förenade studentkårer. Sedan 1905 har man tagit bort 1-2% av utbildningsanslaget varje år. Och idag så får en ingenjörs- eller lärarutbildning nästan hälften av resurserna som man fick för 25 år sedan. Så min fråga är, när Singapore investerar ungefär 4 gånger mer i högre utbildning per capita, är det egentligen så konstigt att vi hamnar efter i innovationsrankingarna? Någon som vill säga något? Nej, det är inte alls konstigt. Nej. Här nej, behövs det satsas. Är väldigt, ja. Och det behövs, jag tror att man behöver satsa på den högre utbildningens resurser och professionalisering. Den är inte en sidoverksamhet, den behöver sin egen karaktär och där behöver det göras mycket mer. Jag tror inte att det handlar om bara pengar i Singapore, för att alltså de har också haft en väldigt, väldigt tydlig strategi liksom, som har i 5 års liksom, bitar ungefär liksom, implementerat någonting som de vet att de kommer att behöva om 25 år. Och vi har varit bra på det också, men vi kanske har varit inte lika bra i implementeringen. Så att liksom, det finns ju en viss logik liksom, där som gör att alltså, stora investeringar, väldigt klok strategi och väldigt konsekvent under en lång tid. Så det är det vi har pratat om liksom, i Sverige också, att vi måste ha liksom, längre perspektiv som vi nu liksom, egentligen har lovats. Utmaningen är att vi har en
nästan till massutbildning, och vi måste klara den med hög kvalitet, och det är en, det är en svår utmaning. Mm. Bra, då får jag, en jättekort tis, Anders. Mikrofonen. Bredvid mellan stolarna. Knapp. Bara en kort kommentar är väl att det är väl därför det är 40% bara som vi har högutbildade och ligger kvar där. Det finns inga fler utbildningsplatser. Det är för dyrt helt enkelt att göra det. Mm. Det svåra med det här är naturligtvis att det sker absolut ingen utveckling av några curriculum någonstans. Universiteten gör precis det de kan göra för billigast penning i det här sammanhanget. Och studenterna borde vara ändå mer högljudda för att få de utbildningar som behövs för att kunna göra dem till innovatörer. Alla kan inte bli forskare, va? Får jag bara lägga till? Jag vill bara lägga till att det är olika på olika universitet. Om jag pratar SLU, som handlar om gröna näringen då, så har vi problem att få studenter. Så att det är nog åt båda hållen, tror jag. Mm. Och med de orden så får vi avsluta den här panelen. Tacka er så hemskt mycket. Tack så mycket. Hugg tag i dem under minglet och prata vidare. Nu är det så att jag ser en av mina kollegor stå där uppe med en korg. Nu är det nämligen så att nu ska ni ägna en hel minut, men ni får inte gå ut ur rummet om det inte är väldigt nödvändigt. Och så finns det lite skålar med godis här. En minut på sträcka på er, resa er upp, snurra runt lite granna. Så, nu räcker det med gymnastik. Varsågod, sitt. Varsågod, sitt ner. Så ja, plats. Så där ja. Nu ska vi köra vidare här. För aldrig, ni måste inte... Det är som att få tyst på en skolklass ungefär. Då sa, nu har vi haft akademipanelen som vi har kallat det för. Men nu är det dags för stiftelsepanelen där vi har fyra stycken talare. Linda Bält som redan står här i startblocken bredvid mig. På Mistra, tillförordnad vd om jag minns rätt. Marika Hedén från Riksbankens jubileumsfond. Lars Hultman från SSF och Eva Schelin från KK-stiftelsen. Så... 5 minutes från nu. Tack. Tack så mycket. Jag ska försöka hålla tiden. Ni som känner mig vet att jag kan prata väldigt fort. Så att, och fel. Förhoppningsvis inte samtidigt. Ja, jag företräder alltså Mistra som är den minsta av de stiftelser som bildades för 25 år sedan. Mistras uppdrag handlar om att främja och finansiera miljöstrategisk forskning av högsta vetenskapliga kvalitet och svensk konkurrenskraft. Och man säger så här, tyvärr så har ju Mistras uppdrag inte blivit mindre viktigt, utan de frågor som Mistra jobbar med har blivit mer och mer aktuella och akuta, kan man säga, att lösa. Och jag instämmer med föregående talare från KVA om att givetvis måste vi tänka på morgondagens utmaningar samtidigt som vi tänker på dagens utmaningar. Men när man tittar på de här senaste rapporterna som har kommit ifrån IPCC och man lyssnar på en del av de tal som även nu industriledarna håller på World Economic Forum, så börjar man undra, liksom, blir det en morgondag nästan? Så det är där vi står nu. Läget är så akut. World Economic Forum just har ju alltså lyft, och det är världens industriledare som har stort inflytande på det, och har lyft då miljöproblem på plats 1, 2, 3, 4 och 5 när det gäller de stora risker som vi står inför nu, är ganska akut.
Och det är risker för både företag och samhällen förstås. Vi ser också att världens största forskning- och innovationsprogram, Horisont Europa, kommer att i väldigt hög grad orienteras mot klimatfrågorna. 4 av 5 så kallade missions kommer att handla om de ämnena. Vilket är bra. Vi ser också att Green Deal, som tycks faktiskt bli en väldigt intressant skapelse som Timmermans nu var med i kommissionen. De kommer att gå fort fram nu med både lagstiftning parallellt med utvecklingsarbete och forskning för att försöka approchera de här frågorna kring klimat och miljö. Och det är net zero, alltså fossilfrihet till 2050, som är det absoluta målet. Så när vi kommer till propositionen då, vad tycker Mistra? Vi anser förstås då att det är avgörande att den kommande propositionen fokuserar på att mobilisera hela samhället. Inklusive forskarsamhället då förstås, men också det som kanske inte idag är riktigt det forskarsamhället fullt ut. Även civilsamhället har en jätteviktig roll här. Men alltså akademin, industrin, instituten, stiftelserna och det stora civilsamhället i bredare mening för att bidra till den här genomgripande transformationen som vi nu alla gemensamt måste kämpa för. Men det finns också positiva delar med det, vill jag betona, därför att i en rapport som Stockholm Environment Institute tog fram på uppdrag av Formas 2018 som ett inspel till proppen, så lyfter man fram att här ligger Sverige liksom i toppposition. Vi är bäst i klassen när det gäller miljö och vi är bäst i klassen med forskning. Och därför kan vi ju ta en ledning och vi kan också driva andra länder framför oss. Det finns en positiv möjlighet för Sverige i det här, också för vårt näringsliv. Så det är inte bara dystert, men det är stora saker som vi har framför oss. Och en sak som jag skulle vilja ta fram från stiftelseperspektiv då. Vi har ju rollen, och tillsammans med systerstiftelserna, att vi också förvaltar vårt eget kapital. Och där finns också en jätteviktig möjlighet, och där hoppas jag också att forskningspropositionen kan ge en ytterligare styrka. Därför att vi har jobbat då sedan 25 år tillbaka med att också driva finanssektorn framåt. Och har ju en portfölj som är unik då, till och med i världen. Vi var en av de första som investerade i Al Gores stiftelse Generation, och nästa vecka kommer Al och hälsa på oss. Och ska prata vidare om hur han ytterligare vill utveckla eller driva finanssektorn framåt. För det kommer ju krävas enorma investeringar, som vi alla förstår. Inte bara forskning och innovation, utan hela samhället måste mobilisera kring de investeringar som kommer krävas för den här fossilfria infrastrukturen och näringslivsomställningen. Och där tror jag att vi som stiftelser också kan jobba ännu mer med våra dubbla roller som kapitalförvaltare och forskningsfinansiärer. Och vi på Mistra gör nu också försök att sätta ihop våra forskare direkt med tillsammans med kapitalförvaltare för att de ska prata med varandra. Jag tror vi har några Mistra-forskare. Mattias där borta. Var det läskigt att prata med finanssektorn lite? Nej, de är inte rädda för dig. Det är bra. Nej, men vi behöver verkligen få, och där tror jag också att vi som jobbar med forskningsfinansiering kan ha en mycket större roll framöver att skapa de här mötesplatserna. Jag tror jag slutar där. Tack så mycket. Jag hamnar i lätt chocktillstånd när någon slutar på tid. Då sa Marika Hedin från Riksbankens jubileumsfond. Varmt välkommen. Tack så mycket. Tack för att vi får med och prata. Jag tänkte inte be om mer pengar till forskning. Jag tänkte göra ett litet perspektivskifte. Jag tycker, som flera har sagt här, att den förra propositionen, Kunskap i samverkan, det var ett bra genomarbetat dokument och som betonade 2 saker som vi tycker är viktiga på Riksbankens jubileumsfond. Dels det långsiktiga perspektivet, och där kan man ju säga att forskning tar tid. Och då bör man organisera forskningspolitiken med det i åtanke. Så jag håller med ministern om det. Och flera av er andra. Och det andra är att förra forskningspropositionen betonade att humaniora och samhällsvetenskap är viktiga för att lösa våra gemensamma utmaningar. Och det är också det som vi har lyft i vårt inspel till forskningspropositionen. Jubileumsfonden finansierar humanistisk och samhällsvetenskaplig forskning med över 500 miljoner kronor om året, och det allra mesta av det, det delar vi ut i öppna utlysningar, bottom up, som Göran pratade om. Och vi har en rigorös kvalitetsutvärdering av inkomna ansökningar. Och jag vill betona att man kan mäta kvalitet på fler sätt än bara citeringsindex, Tula. Men det blir inte lika enkla bilder av det.
Och för våra vetenskapsområden så är ibland det här citeringsindexet inte relevant för att mäta kvalitet. Men vi ser att med den här kvalitetsvärderingen och när forskare själva formulerar sina problem, då anknyter de i allmänhet till våra gemensamma samhällsutmaningar, till de globala hållbarhetsmålen som regeringen har betonat ska ligga till grund för vår forskningspolitik. Och då är det viktigt att i de här så ingår humaniora och samhällsvetenskap som en helt nödvändig komponent om vi ska lyckas. Tekniska förutsättningar för att lösa problem, det är inte nog. Om inte samhälleliga och kulturella analyser finns med så fungerar varken formuleringen av frågorna eller implementeringen. Och det gäller inte bara när man delar ut energieffektiva spisar som ingen i praktiken vill använda. Det gäller stora frågor också, som orsaken till svält. För 50 år sedan så började ekonomen Amartya Sen fundera över orsaker till svält och såg att det inte var brist på mat som gjorde att det blev upprepade svältkatastrofer i norra Indien, utan att det handlade om kulturella mönster och samhällets organisering. Samhällsvetenskap och humaniora behövs helt enkelt för att kunna avgränsa och formulera relevanta forskningsfrågor och lösningar på dem. Jubileumsfonden vill också, som flera av er har varit inne på, lyfta fram att samverkan är viktig, och vi tyckte att resurs- och styrutredningen hade en bra och inkluderande definition av vad samverkan är. Nämligen någonting som ska öppna dörrarna mellan akademin och världen utanför akademin, men som också ska betona och värna vetenskapens och de vetenskapliga metodernas oumbärlighet för att tackla samhällsutmaningarna. Och här tycker vi att regeringen ska visa att man prioriterar samverkan genom incitament, som flera av er har varit inne på, mot universitet och högskolor. Och till slut så har vi också i vårt inspel sagt att vi är bekymrade över att humanistisk och samhällsvetenskaplig forskningsinfrastruktur nu behandlas ganska styvmoderligt och får stå tillbaka när lärosäten och de statliga forskningsråden fördelar resurser. Och vi gör vad vi kan inom ramen för våra möjligheter som stiftelse. Men vi har en inriktning mot tidsbegränsade projekt. Och infrastruktur behöver långsiktighet. Så det vill vi också säga. Tack. Märks att det har blivit mer rull på det här nu. Då är det Lars Hultman, är nästa man, eller snarare första man i den här panelen, Stiftelsen för strategisk forskning. Välkommen. Tack Martin. Ärade statsråd, ärade vd, delegater, deltagare. Låt oss nu lägga strututredningen åt sidan. Förutom idén om mera profilerade lärosäten och vässade lärosätens verksamhet, låt nästa proposition kallas forskning, högre utbildning och innovation. Ministerns anförande var vällovligt här. Kunskap är den gemensamma faktorn, skapad, tillgodogjord, dokumenterad, förmedlad, förädlad, nyttiggjord. Hur vet vi när svensk forskning håller väl världsklass och stärker landet? Hur vet vi det? Låt oss sätta mål, mäta kvalitet och styra resurser därefter. Våga stå emot förändringsobenägenheten som torpederat varje sådant förslag i den riktningen. Hittills. Idag sprider vi, tycker jag, resurserna allt för tunt. Vi styr inte alltid mot kvalitet. Mera pengar är inte alltid säkert det som behövs. Vi bör betänka att Sverige är 1% av forskningssystemet i världen. 1% när vi smickrar oss. Så att bli 1,01% av världen är nog inte det som ger oss en väsentlig marginalnytta för jordens problem. Vi kan inte verka överallt. Så därför behöver vi kraftsamla och effektivisera. Och som ett exempel kan jag ta upp behovet av teknikvetenskaplig forskning som en lösning på många av samhällsutmaningarna. Och av någon outgrundlig anledning så har den andelen som har gått till medicinsk teknik, biotech och teknikvetenskaplig forskning inklusive digitalisering faktiskt minskat när man tittar då på utdelningar från VR och andra. SSF gör vad vi kan för att hålla uppe kvoten. Inom FoU så behöver vi mer av samverkan, tvärvetenskap, individers rörlighet mellan sektorer
Och det är förstås helt andra och flera departement som behöver hjälpa fram en sådan rörlighet. Då kan vi snabbare ta till oss av de upptäckter som sker ute i världen. Tänk de 99%. En mångfald finansiärer har nämnts tidigare som stiftelse gör att en större mängd situationer kan hanteras. Taktiskt eller strategiskt. Så vi behöver uppskatta även denna del då, där stiftelserna utgör en del av den civila delen av samhället. Den mängden stiftelser och stiftelsekapital ökar ju. Min stiftelse fick 6 stora enheter pengar. Vi har delat ut 14 och vi har 11 sådana enheter pengar kvar. Förra året avkastade vårt kapital 17%. Sverige skulle också prestera bättre med en ändamålsenlig ledning, styrning och uppföljning av våra lärosäten. Från statens sida, kan skrivas på engelska good governance, och här finns det exempel att hämta ur IVA-projektet Utsiktsplatsforskning för hur regeringen skulle kunna agera. Till sist, glöm inte Science and Innovation Diplomacy och bjud med ett gäng engagerade forskare till nästa delegation på ett statsbesök utomlands. Finns det då någon inom UD, Business Sweden eller svenska ambassader som kan identifiera och fråga dessa forskare? Jag vill sluta med den retoriska frågan. Tack. Tack. Då ber jag Eva Schelin från KK-stiftelsen komma hit. Välkommen. Hej allihopa. Jag är ju talare nummer 10 här, så att mycket har redan sagts. Och mycket håller jag med om. Och det var väldigt härligt att höra ministern prata om samverkan, livslångt lärande och andra delar som vi på KK-stiftelsen verkligen jobbar hårt med. Vi är också en löntagarfondsstiftelse som bildades 1994. Det långsiktiga målet att stödja svensk konkurrenskraft. Vi finansierar de nya universiteten och högskolorna. Alltså väldigt många av de lärosäten som vi finansierar ligger ute i landet. Förra året slog vi rekord på i det här årtusendet. Så sedan 99 har vi inte beslutat om så många mycket medel. Så att 675 miljoner kommer gå ut till de här lärosätena. Och det är bra för att de är ganska dåligt försörjda av forskningsmedel från staten. Så att vi hjälper dem på traven och de har verkligen klivit upp i på många listor. Duktiga där de själva väljer de områden som de forskar inom och vi sen bedömer. Är det här god vetenskaplig kvalitet och kommer det göra nytta för näringslivet? För alla projekt vi finansierar ska också ske i samverkan med näringslivet. På det sättet så blir våra pengar extra fiffiga så att de där 675 miljonerna, de blir ju 1,3 miljarder i effekt, i direkt effekt. För där går företagen in med lika mycket medel eller mer. Sen får det ju också andra effekter på de omgivande regionerna och hur vi utvecklar hela innovationssystemet. Så att de där pengarna, de är väldigt, väldigt smart uttänkta. Det gjorde de bra för 25 år sedan. Och hur spelar detta in i vad jag vill säga kring utformningen inför den kommande forskningspropositionen? Jag skulle vilja börja med att säga att det är ju några grundbultar som många här har varit inne på redan. Att forskningspolitikerna måste utgå från de samhällsutmaningar vi har, inte minst klimatutmaningarna. Och det måste vara utgångspunkt nummer 1. Och nummer 2 är att med de här komplexa problemen som vi har framför oss så måste vi ha ett systemperspektiv. Och där är det ju flera olika forskningsdiscipliner som måste samverka med det omgivande samhället, med företag, med civilsamhälle, med den offentliga sektorn. Så att det är otroligt viktigt och det är nog svårare än någonsin att få ihop en riktigt bra propp den här gången. Men våra käpphästar då från KK-stiftelsen som vi har gått in med i vårat inspel, det är 3 stycken. Det är långsiktighet, det är samproduktion och det är också det livslånga lärandet som jag tycker det är någonting vi verkligen måste lyfta upp och tänka nytt på. Så tar vi långsiktigheten, ge tydliga förutsättningar till alla aktörer. Det är viktigt att veta vilken spelplan man har att förhålla sig på. Och i det här gäller också vad ska vi bedöma som kvalitet för våra
för de lärosäten och de medel som tilldelas. Det är inte bara gamla meriter man ska leva på, eller att man alltid har fått så här mycket. Så jag tycker att kvalitetsparametrarna är väldigt, väldigt viktiga. Samproduktionen, som jag sa, det är ju ett fiffigt sätt. Det är en bra metod för att åstadkomma större effekter med de pengar som vi stoppar in i forskningssystemet. Och där är ju både forskningsråd och vissa av forskningsråd i alla fall, och många av vi stiftelser bra, där vi kräver samproduktion och vi får många att samverka i det här. Och det ger också tydliga problem, alltså både dagens och morgondagens problem kan formuleras av de som sitter ute i företag och även offentlig sektor. Och slutligen då det livslånga lärandet. Där har vi på KK-stiftelsen länge finansierat högre utbildning och utbildningsinsatser för näringslivet, för redan yrkesverksamma. Vi har ett väldigt bra track record på hur man kan göra det här. Det kräver mycket av lärosätena. Det är jättesvårt att vara lärare till duktiga ingenjörer som kommer in och vet hur det ligger till på riktigt. Så det är en stor utmaning för professorer och lärare att undervisa de här kunniga. Men det är ett sätt att höja nivån för alla och bibehålla den här konkurrenskraften. Och också få oss att höja oss, ta oss i kragen, lösa samhällsutmaningarna, lösa klimatkrisen. Och jag tänker som ett inspel till forskningsministern et al. Att genom att stötta lärosätena i att ta fram kurser för yrkesverksamma så kan vi verkligen stötta Sveriges position som en ledande kunskapsnation om vi använder våra universitet och högskolor på ett mer effektivt sätt för de redan yrkesverksamma. Så att se till, snuttifiera inte, se till att vi använder alla tillgängliga resurser på ett bra sätt. Tack! Jag vill just stanna kvar här på scen där borta. Ber vi hela panelen komma tillbaks här igen. Spännande inlägg även denna gång, får man väl säga. Och återigen, jag har ju mikrofonen så att jag kan ställa någon sån här riktigt jobbig fråga. Det måste tänkte jag faktiskt göra. Så ni som stiftelser, ni är fristående från staten naturligtvis och alla såna här saker. Det är ju självklart. Men är det så, eller finns det fall där ni upplever att ni får substituera för staten på ett sätt så att ni gör saker som egentligen borde göras av staten? Eva? Ja, men jag tycker verkligen det. På KK-stiftelsen så finansierar vi de här mindre högskolorna och de får ju väldigt lite medel tilldelat. 12% går till de lärosäten vi finansierar, medans övriga forskningsmedel går till de gamla universiteten, och det är ju en jätteskillnad i medel. Och där kommer våra pengar in och gör nytta, men jag vet inte riktigt hur vi skulle jobba ihop annars om det var en mer rättvis tilldelning till dem. Då kunde vi kanske tänka på ett annat sätt. Marika? Vi är ju alla grundade på lite olika sätt med offentliga medel, det kanske man ska säga, även om vi är stiftelser då. Och jag ser det som att vi ingår i ett ekosystem och att vi kan komplettera varann. Men som jag sa i mitt anförande, vad vi är bekymrade över det är när det blir vissa såna här aspekter av det som borde vara en statlig forskningsfinansiering, i det här fallet forskningsinfrastruktur. Där vi helt enkelt som stiftelse inte riktigt har möjligheter att gå in och säkra upp någonting som vi ser har väldigt svårt nu att få långsiktiga statliga resurser. Så att jag tycker ofta kan vi komplettera, vi kan vara både snabbfotade och lite långsiktiga på ett sätt som man inte kan vara i staten. Men allt kan vi inte täcka upp för eller komplettera. Linda, Lars? Vi ser ju oss som radikaler i systemet, och det är väl den rollen vi ska ta. Speciellt intressant blir det när staten blir bättre på forskningsfinansiering, för då får vi också skärpa oss. Jag ser ett stort potential där stiftelserna kan bidra till infrastrukturfinansiering. Där finns det stora avsättningar, men de rekvireras inte fullt ut, tro det eller ej, från lärosätena. Så det finns en allowance redan där. Och sen är vi ju bra på att uppmuntra till samverkan och samproduktion. Och vi har, i alla fall SSF har då 2-3% som vi avsätter för nyttiggörande. Vi reserverar i
stiftelseprogrammen. Sen fanns en statlig innovationsstödsutredning som föreslog att 2% från VR skulle avsättas för. Men det infördes inte. Vi vet att 3% fungerar. Då så, tack så mycket. Då ska vi se här. Någon som vill... Jan-Olof Karlsson där borta ser jag. Varsågod, Jan-Olof. Tack. De organisationer jag har hört nu och dessutom Vinnova finansierar behovsmotiverad forskning. Vi har många år fått höra av till och med av ledande politiker att behovsmotiverad forskning skulle vara av låg kvalitet. Senast hörde jag det påståendet på ett seminarium på RIFO, Sällskapet riksdagsmän och forskare, bara för några månader sedan. Med ett annat seminarium igår på RIFO visades att den behovsmotiverade forskningen har betydligt högre citeringsfrekvens än annan forskning. I en liknande analys som har genomförts på de stora amerikanska forskningsuniversiteten har visat samma resultat. Stanford framförde på ett seminarium på IVA för några månader sedan att Stanfords viktigaste framgångsfaktor, det är samverkan med företag i sin forskning. Jag skulle gärna vilja höra forskningsministerns kommentar senare idag till vad jag har sagt nu. Tack så mycket, Jan-Olof. Vi får se. Matilda plockar upp den bollen lite senare kanske. Göran. Ja, tack. Eva, du sa att forskningen ska utgå från samhällets behov. Och frågan är, och det är helt riktigt och det är fantastiskt viktigt, men ska all forskning göra det? I så fall hade vi nog inte haft varken atomfysik eller molekylärbiologi, och rymdtekniken hade legat 30 år efter. Så behöver vi inte, som ett komplement, även den här bottom-up-forskningen jag talar om. Missförstå mig rätt, men det är viktiga samhällsutmaningar som vi har att ta tag i. Men vi förstår ju också att den nyfikenhetsdrivna forskningen också är viktig. Så att även om vi har samhällsutmaningar som vi måste se till att finansiera, så behöver vi också finansiera det som vi inte riktigt vet hur det ska komma till nytta än. Jag ser inget hinder mellan det. Marika? Ja, och jag vill då upprepa vad jag sa, nämligen att när vi gör utvärderingar över vår till största delen bottom-up-forskning, så visar det sig att forskare lever också i vårt samhälle och de uppfattar också de angelägna samhällsproblemen, och därför forskar de om sånt när de får bestämma själva också. Någon mer fråga från publiken? Kommentarer där uppe? Tryck på knappen bara. Lars Nyborg Chalmers, ledare i SFO-miljöerna. Ja, internationalisering, att Lars Ulpan tog upp i detta. Hur ser ni på det? För det är precis samma sak som samverkan ger faktiskt i många fall högre impact. Så visar sig att när man sampublicerar internationellt så skapar det mycket, mycket bättre citeringsgrad och fälteffekter än om man bara jobbar inom Sverige. Jag håller med väldigt mycket om det, men risken är att det är en korrelation som kanske inte är kausal. Varför skulle industrin välja att gå till andra än de excellenta miljöerna? Och då kommer det automatiskt högciterade och bra papers utifrån det. Men man kan då, och också med Jan-Olofs tanke, säga att det är i alla fall inte fel att ha samverkan med industri och internationellt. Så nu har Agneta Blad här i publiken, och den utredningen föreslår att vi ska genomföras punkt för punkt för punkt. Rakt över. Bara säga att vi har ju lite större möjligheter från oss stiftelser att arbeta internationellt, därför att vi också har möjlighet att finansiera forskare som är baserade utomlands. Så det utnyttjar vi allihop genom olika kreativa sätt att finansiera internationalisering av forskning. En sak till där också. Jag nämnde ju tidigare de här missionsarbetet som sker på EU-nivå, återigen. Världens största forskning- och innovationsprogram, sammanhållna. Jag tror att det är väldigt klokt att Sverige tittar på det ganska noga och försöker i möjligaste mån undvika att duplicera, men kanske se om man ännu närmare kan linjera den svenska forskningspolitiken mot det här stora programmet.
Och där kommer ju också nu Horisont Europa att öppna sig för samverkan med stiftelser. Åtminstone vi på Mistro, jag tror att kollegorna här också. Vi tittar på de möjligheterna. För att det är klart att kan vi komma in med 100 miljoner i någonting och så finns det en miljard där på andra sidan. Då är det ju helt fantastiskt stora möjligheter som öppnar sig för oss då. Och problemen som vi fokuserar på Mistra då, och som jag tror att vi alla åtminstone tänker på när vi ska sova eller vakna, eller vad det är. De är ju per definition internationella, så att säga. Mm. Vi kan inte lösa den här krisen som eget land eller ens i Europa. Men vi tror att Europa kan ha en jätteviktig roll för den svenska delen där. Eva. Är det inte så att internationaliseringen har minskat? Mikrofonen. Är det inte så att internationaliseringen har minskat? Jag menar, Lars har lagt ner Ingvar Carlsson postdoc-stipendier. Det finns... och jag tror jag är den svensk som har varit på flest utländska universitet under en livstid. Och för mig är det tydligt att jag ser färre svenskar när jag är på Stanford. Jag ser färre svenskar när jag är på i Maryland. Jag ser färre svenskar när jag är i Japan, när jag är i Kina, än vad jag tidigare gjort. Och jag menar, det här är ju... Det är ungefär som att spela svenska mästerskap istället för att ha ett OS där man verkligen får reda på vad det är frågan om. Ja, nu nämndes mitt program här. Ingvar Carlsson Award, det är då för hemvändande postdocs. Vi har parkerat det därför att söktrycket gick ner. Varför då? Därför att mängden svenskar som åker ut på en postdoc kan komma hem har gått ner. Vi är väldigt öppna och vill återinföra det programmet. Det är uppkallat efter Ingvar Carlsson, vår andra ordförande. Sen har vi också internationella sabbatical-program för professorer som åker ut med någon form av ortogonalitet för att besöka en annan disciplin eller från akademin till industrin. Bra. Ja, det är inte minskat för svenska humanister och samhällsvetare, vill jag säga. Ungefär 30% av våra medel går till vistelser utomlands. Så. Jag råkade se, jag är ledsen att jag överrumplar dig Andreas, men jag tror att jag såg Andreas Götenberg någonstans här i publiken. Gömmer du dig? Han som är vd för Stint. Tänkte jag kanske ville säga något. Har han smitit? Det var fult. Okej, en sista kommentar där. Kan det vara så att det här sjunkande trycket vad gäller postdoc beror på att vi har färre svenskar som doktorerar? Så att det är ju de som doktorerar utlänningar och de fortsätter där ute. Ja, några jättesnabbisar. Man tittar nog på tjänstordningarna och vilket incitament har en ung forskare idag. Behöver man göra en postdoc? Är det en merit? Lönar det sig? Alltså det behöver man också titta på. Och svaret är inte entydigt och det är olika på olika lärosäten. Bra, då tackar vi panelen så mycket. Och så går vi ner till vår sista panel där som tyvärr bara består av två personer. Det vill säga Mohamed Homman som är vd för Vironova och Johan Lundén som är senior vice president och chef för CTO office på Volvo. Och då tänkte vi att Mohamed kan få börja. Ingen av er har några bilder. Så. Nej. Vi försöker vara politiker och tala fritt. Ja. Så, nu börjar det hetta till här på slutet och det börjar höra saker som jag precis tänkte tala om. Hej, mitt namn är Mohamed Homman. Jag är vd och grundare av Vironova. Jag sitter också i IVAs näringslivsråd och jobbar då med samverkan mellan industri och akademi. Jag ska försöka representera småbolag. Så jag är vd för ett litet bolag som låt oss kalla oss spjutspetsteknologi då, för att göra holländarna glada. Vi är snart 150 anställda. Jag har 3 professorer, en tredjedel disputerade forskare. Men också en tredjedel utländska medborgare i mitt företag. Och framförallt är de disputerade forskare. Så ja, vi har en brist på svenska disputerade forskare. Och Simon, va? Vi har ett problem med att det är för få som utbildar sig i Sverige. Som doktorand på Karolinska institutet med en alldeles förträfflig chef som sitter här, Göran Hansson. Så var jag också väldigt engagerad i studentkåren, ordförande i doktorandföreningen i 3 år. Jag producerade en skrift, jag med. Lönar det sig att doktorera? Svaret var enkelt, nej. Bra. Och då börjar vi då. Är det brist på pengar i systemet? Nej. Vad är det brist på? Talanger, som Tula nämnde. Vi har idag redan en brist
på disputerade forskare, postdocs. Det är färre svenska postdocs som åker utomlands, det är så. Men det är fler utländska forskarstudenter och fler utländska postdocs och fler utländska professorer som kommer till Sverige. Och det är jättebra, för vi ska ju prata om internationalisering också. Så det är inte brist på pengar, det är brist på talanger, vi behöver fler folk. Och jag ska använda mig lite av tid och trender här då. Ja, det tar ungefär 4 år att skaffa sig en grundutbildning. Jag är kemist och biolog från Uppsala universitet. Sen tar det minst 4 år till att skaffa sig en forskarutbildning. 4, det tar mer, 6, 8. Ja. Sen har jag varit entreprenör ungefär 15 år. Och då hörde vi det här, val vart fjärde år, forskningsproposition vart fjärde år. Så vi måste ju titta mer på lite trender snarare än lite mer kortsiktigt. Och jag hade tänkt ta med mig en sån här gul regnjacka och säga att jag är Greta Thunberg, så jag lyssnar på forskarna. Uppenbarligen gör det redan lite för mycket, 300 inslag. Men då till entreprenörsperspektivet. Ja, precis. Men det är ett helt ekosystem, alldeles rätt. Och då ska jag börja att felet är så här, att det är en väldigt lång beställningstid på en civilingenjör. En stor brist har vi inom utbildade tekniker, civilingenjör, programmerare framför allt. Där importerar vi folk väldigt, väldigt mycket. Problemet som jag ser börjar redan på gymnasiet. Det är för få som väljer naturvetenskaplig linje och teknisk inriktning på gymnasiet. Och därför så blir det också svårare att minska underlaget för universitetsstudenter inom medicin och naturvetenskap. Jag tycker Sverige är världsledande. Vi är ett fantastiskt innovationsland och det är väldigt glädjande att höra just det här med att det inte bara en forskningspolitik, det är en innovationspolitik. Det bör vara sådär departementsöverskridande. Vi har ju kungen som delar ut Nobelpriset och det borde vara statsministern som tillsammans med dig presenterar Sveriges forsknings- och innovationspolitik. Så eftersom jag då är entreprenör, man är van som entreprenör att jobba med små resurser. Det är lite som forskning, man jagar pengar hela tiden för att bygga sitt bolag. Liksom en forskare jagar pengar för sin forskning. Och då har vi ett problem, tror jag. Varför har vi så få forskare? Varför utbildar sig folk mindre? Ungefär som när lönar sig att doktorera? Nej. Jo, karriärsvägarna är ganska otydliga. För att citera Göran igen här. Är målet som forskare att få en ofinansierad professur? Nej, det är inte så bra. Ja, och hur löser vi allt det här? Jo, det är talangerna man ska fokusera på. De duktiga människorna. Och de får ha vilken nationalitet som helst, bara de kommer till Sverige. Och till Sverige ska de känna sig välkomna. Och man ska ta bort alla hinder för att få hit forskare som kommer till våra fina utländska universitet, för annars är det svårt att hålla internationell toppklass om vi bara använder det lilla underlaget vi har i Sverige. Någonting jag tänkte ta med mig från entreprenörsvärlden, det är någonting man har när man bygger företag, det är företagskultur. Och det handlar ganska mycket om ledarskap. Så jag tror att den viktigaste punkten till forskningsministern är just det att liksom kungen delar ut Nobelpriset, så är det väldigt, väldigt viktigt vem som för talan för svensk forskningspolitik. Och om nu den akademiska karriären är en ofinansierad professur, så är någonting jag har lärt mig är att mina medarbetare, de är motiverade och jobbar mycket, mycket bättre när man respekterar dem och de har ett bra, ska vi kalla det då, status. Och så känner jag att det är även med de professorer vi har samarbetat med på ett universitet. De drivs inte av en högre lön, men de behöver lite respekt och gärna lite status. Och då jobbar de mycket bättre. Och så är det med mina medarbetare. Visar man dem respekt, status, då jobbar de ibland dubbelt så bra som de gjorde om man inte visade dem den uppskattningen de har. Så någon form av det här företagskultur, limmet som håller ihop ett företag. Klappa alla forskarna på axeln. Säg att ni lyssnar på forskarna. Vi har ju Greta Thunberg, Pippi Långstrump 2.0. Hon gör bra reklam för Sverige, så fortsätt på den banan. Tackar Mohammed. Och då har Johan Lundén redan kommit upp på scen från Volvo. Det går så fint. Ja, tack så jättemycket för att jag har fått komma hit. Johan Lundén, som sagt, CTO Office på AB Volvo.
kan vi säga att det finns ganska många gemensamma nämnare oavsett om man är stort eller litet bolag, instämmer med mycket av det som har sagts. Vår industri står ju inför en ganska stor omställning och det har ju nämnts redan idag. Klimatomställningen är ju oerhört central i det vi gör. Vi brukar prata om the perfect storm, det vill säga att alla de här sakerna samverkar på ett och samma tillfälle i princip. Och nu mer än någonsin kanske så krävs det enorma insatser från vår industri för att möta alla de utmaningar som finns. Klimatomställningen är den ena förstås, digitala omvälvningen är ju en av dem. Och de där samverkar ju ganska fint i och för sig då för att lösa många av problemen. Det nämndes tidigare här och jag tycker det är viktigt att nämna att den svenska konkurrenskraften är ju någonting som vi också värnar väldigt mycket. Som är väldigt god, men det är kanske ingenting vi ska liksom sitta tillbaka och tro att den ska fortsätta per automatik, utan det är någonting som vi får kämpa för ganska hårt varje dag. Inom Volvo AB då, som har alla produktslagen då, tunga fordon, lastbilar, bussar, anläggningsmaskiner och industrimarinmotorer, så försöker vi ju dra nytta av koncernens storlek i att hitta nya innovationsområden som vi kan sprida tvärs då. Och det är verkligen det som är min organisations ansvar, det vill säga samverkan. Och det är väl det jag har sagt många gånger här idag. Samverkansforskningen är det vi tror allra mest på, tror jag, i det avseendet. Det är oerhört centralt för att vi ska komma framåt. Man hör ju de här fina buzzwordsen. Partnerskap är det nya ledarskapet och jag tror faktiskt det stämmer väldigt bra. Inom Volvo har vi skapat någonting som vi kallar CampX. Och det är ju just en innovationsmiljö där vi försöker stimulera interna förmågor, där vi försöker ta tillvara på de här talangerna som är så oerhört viktiga. Få in startupbolag som kan hjälpa oss med intresseområden där vi inte är starka. Och förstås då akademin som hjälper oss med det de är duktiga på. Och det där tror vi är en framgångsfaktor framöver. För även om Volvo har ett enormt, liksom, enorma resurser, så tror vi inte att vi kommer klara den här omställningen själva. Utan vi kommer behöva göra det i partnerskap med många andra företag. Tittar man specifikt då vad vi ser för forskningspolitiken som sådan, så har det redan nämnts då plattformarna för samverkansforskning är väldigt centralt i det vi ser. Och FFI tycker vi är ett bra exempel på det. Det behöver vi fortsätta och satsa mycket på. Helst mer än vad vi redan har gjort, men i alla fall så mycket som vi har gjort sedan tidigare. Test- och demonstrationsmiljöer är en annan oerhört viktig förutsättning för att vi ska kunna komma framåt med de nya teknikerna som vi provar. Det kan handla om laboratorier och gemensamma miljöer för att prova. Det kan också handla om att samverka i projekt där, för att nå de här eller lyckas i de utmaningar vi har framför oss, så behöver vi också komma igång. Och vi behöver se större koncept, det vill säga det kan handla om hela städer som vi behöver förändra logistiken i. Och då är det oerhört gynnsamt om vi får partners med oss i det samarbetet. Och sen förstås har det nämnts här tidigare. Självklart är det så att vi behöver hög kvalitet på de medarbetare som vi har i vårt system. Idag har vi cirka 12 000 ingenjörer inom AB Volvo. Och förstås så vill vi att det ska finnas så många spjutspetsar som möjligt ibland dem. Och där ser vi väl med en viss oro att genomströmningen framförallt på våra ingenjörsutbildningar är för låg. Det är runt 60% av dem som börjar som faktiskt avslutar. Och rent statistiskt så kan man säga att om vi kan höja det där med bara 10% så skulle det göra en ganska så stor skillnad för oss i rekryteringsbasen. In the interest of time så tror jag nöjer mig så. Tack så mycket. Tack Johan. Du ska stanna kvar på scen, Johan. Ja. Och Mohammed ska komma tillbaka till scen. Ja. Jag vet inte vad jag tror här. Tack så mycket båda två. Väldigt spännande, väldigt intressant. Jag tänkte på det här med, alltså kompetensförsörjning är ju centralt av uppenbara skäl. Och IVA har ganska nyligen publicerat sin första barometer över näringslivets FoU-investeringar. Och det visar ju också naturligtvis på det ganska föga förvånande att kompetensförsörjning är det viktigaste när företagen lokaliserar sina FoU-investeringar. Men vi diskuterar ganska mycket runt olika former av strategiska satsningar. Det är ett väldigt modernt ord att prata om strategiska det ena och strategiskt det andra. Vi pratar till exempel om strategiska forskningsskolor riktade då mot näringslivets behov.
på ett eller annat sätt. Det kan vara inom många olika områden. Vad tror ni om den typen av satsningar? Alltså jag har, apropå kompetens, lite närmare mig. Ja, förlåt, jag har så kraftig röst så jag brukar förstöra såna här saker. Jo, jag har lite erfarenhet av att vara lärare då på en forskarskola. Det som var intressant, då hade vi gymnasieelever och vi lyckades hjärntvätta allihopa att doktorera faktiskt. Det var vi väldigt stolta över. Och en ja, jag sa ju inte. En av dem är faktiskt min nya forskningschef som var på en sån forskarskola. Så det där, jag tror att det är bra med just den här informationen till yngre. Vad är forskning för någonting? För det har man ingen aning om, tror jag. Och där kanske vi behöver mer hjälp av politiker hur man sysslar med opinionsbildning. För jag tror den här bilden av vad är en forskare, vad gör en forskare, det måste populariseras. Mm. Johan? Ja, jag håller med. Jag tror att kanske en annan vinkel på det, men att se till att det finns en tillämpning för den forskning som man håller på, tror jag i alla fall, är enormt motiverande för de som håller på. Och det tror jag vi kan absolut erbjuda. Det är en skör balans att se till att så att säga, den kreativa friheten fortfarande finns kvar och att man kan då genom det hitta innovationer som man annars inte skulle. Men jag tror att den så att säga, applicerade aspekten är viktig och det är förstås det som driver oss. Det ska ju till syvende och sist landa i en kundnytta som någon är villig betala för. Får jag fråga en fråga till? Jag vet att jag frågar den här regeln med att jag bara ställer en fråga, men nu blir jag för intresserad. Doktorander, Mohammed, du och jag har ju pratat doktorander fram och tillbaka, så vi råkar båda ha disputerat på Karolinska, så vi har sett den här utvecklingen. Men hur 17, vi ser ju att andelen antalet doktorander i Sverige minskar. Vi ser också att andelen doktorander som tänker sig att bo i Sverige långsiktigt minskar. Vad 17 gör vi åt det där? Vad är det som funkar? Mm. Oj, nu. Kort svar. Ja, det var Nej, men jag tror att till exempel när jag var ordförande i doktorandföreningen, så man måste liksom få doktorander att känna sig välkomna, vare sig de kommer från det svenska utbildningssystemet eller utomlands ifrån. Vi tillsatte en sån här doktorandombudsman, hette hon, Sanna på Karolinska, för att hjälpa till med allt det här som är runt omkring forskarutbildningen, papper och så vidare. Nu märker vi att det är ett himla problem när det gäller utländska forskare som kommer till Sverige. De måste bara få känna sig välkomna helt enkelt. Och vi behöver dem, det behöver de få veta. Så när jag sa att det behövdes departementsöverskridande politik, jag tror att det här är också migrationspolitik. Vi behöver kompetensinvandring och jag tror att någon måste ställa sig upp och säga det också. Mm. Och sen är det ju bra med, alltså vi behöver ju skicka ut svenskarna i världen. Det är jätteviktigt så att vi får de här internationella nätverken och syns på världens bästa universitet. Jag tycker själv jag är jättestolt med Karolinska institutet och vad Nobelpriset gör för varumärket svensk medicinsk forskning. Det är jättebra. Det attraherar ju talanger hit, men vi behöver fostra mer i Sverige, i det svenska utbildningssystemet, så att vi har fler att skicka ut. Så det är en bristvara. Det är den dåliga trenden. Det är ingen tillväxt underifrån. Nej. Jättedåligt. Någon kommentar? Ja, jag instämmer där också, men jag tror att man kan bli enormt praktisk också, så att säga, uppehållstillstånd och arbetstillstånd, att det är enkelt är ju viktigt för att inte avskräcka de som faktiskt vill komma hit. Mm. Och den internationella, i synnerhet för oss, är det ju oerhört viktigt att ha den internationella bredden för våra produkter och våra verksamheter. Det är ju inte bara i Sverige, snarare tvärtom, det är det allra minsta vi säljer i Sverige. Sen tror jag det är viktigt också att när man är nyutexaminerad och nyklar, så att säga, färdig, att man faktiskt har en möjlighet att söka arbete då i Sverige och få lite tid på sig, och där skulle man också kunna kanske göra reglerna något mer generösa. Tack. Nu så, Maggan Norell där. Hej, Margareta Norell Bergendahl. Jag är tidigare vice rektor för samverkan på KTH, men numera emeritus. Man har hört mycket fint om samverkan och om forskning, innovation och utbildning här, och det är det vi alla vill höra. Och du, Martin, nämnde forskarskolor, och jag vill fortsätta forskarskolefrågan. Det finns ju ganska mycket erfarenheter av forskarskolor, och det är inte så omfattande som det borde kunna vara. Jag vill slå ett slag för att gärna få kommentar från ministern om inte det skulle kunna vara en del i portföljen
i den nya forskningspropositionen. Jag skrev upp några saker som är fantastiskt svar på några frågor. Dels blir det en mötesplats för olika företag, om det är forskarskolor tillsammans med företag, där man får chans att prata med varandra. Vi är mycket, ganska dåliga på det skulle jag säga. Lärosätena kan fixa det. Det andra är att det blir ett väldigt bra sammanhang för doktorander. De känner sig välkomna när de får umgås med varandra. Vi ordnar det. Du var inne på det. Det är också en påvisat god effekt när det gäller jämställdhet i forskning, att det attraherar bättre. Det ökar relevans och kvalitet i både forskning och spiller ner på grundutbildningen. Det ger också ett ömsesidigt lärande. Och så är det himla kul. Alltså bara det är väl jättebra. Så att det skulle vara mitt förslag, och möjligen få en kommentar på forskarskolan. Det får vara mikrokommentarer om det ska gå. Jättebra. Äntligen har du lärt dig. Ja, då instämmer jag bara som jag brukar. Vi hade en fråga eller kommentar där långt bak i rummet. Ja, hejsan, Folkets Snickars här. Jag tänkte ställa en fråga om sammansättningen av era paneler. Jag tycker att jag saknade 4 stycken forskningsråd. Vetenskapsrådet, Formas, Forte och Vinnova. För det är ju nämligen där, om man jämför oss med Holland, som den stora skillnaden, en av de stora skillnaderna finns, att man i Holland sedan länge har ett stort och samlat forskningsråd som sköter grundfinansieringen, konkurrensutsatt för lärosätena. Det har vi inte i Sverige, utan för länge sedan, i början av 2000-talet, så lät vi till exempel ett lärosäte, SLU, har nästan fullständig dominans över Formas, vilket innebär att det är en viktig förklaring varför nedgången av den teknikvetenskapliga forskningen i Sverige. Ändra på detta, vill jag säga till ministern. Tack. Och då får jag nästan göra en liten kommentar där bara. Eftersom du kommenterade på avsaknaden av forskningsråden. Och det är ju så att det här är ett gemensamt event mellan utbildningsdepartementet och oss. Och departementet pratar ju med väldigt många olika, med olika kanaler. Och vid det här så valde departementet tillsammans med oss att fokusera på de som vi har med, för dialogen sker på andra sätt med de andra. Lärosätena är inte heller här, vilket hänger ihop med inte minst på att departementet har mycket dialog med dem på andra sätt. Det är där det ligger. Vi hade en kommentar till där, sen måste vi dra ett streck. Ja, Mattias Lindahl från Linköpings universitet. Jag ser ju att oftast vi forskare, vi tar fram resultat, men det stannar där. Just det här att sprida och få ut det i samhället missas. Så min fråga är, vad tycker ni om att man borde ställa krav på oss forskare att vi faktiskt, eller med hjälp av universiteten, som en del för att vi ska få finansiering, måste också se till att det blir publikt på ett bättre sätt mot industrin? Jag tycker vi i Sverige är världsledande. Alla pratar om Silicon Valley och sånt. Sverige är mycket bättre. Mitt första patent betalade Göran. Och jag fick en utskällning av min professor för att jag inte ville bli professor, men jag har inte disputerat förresten. Jag gjorde inte ens det, och det får jag väldigt mycket skit av från min professor och handledare att jag inte har gjort det. Sen är det ganska svårt. Jag tror att tillbaka till, det är inte bristen på pengar. Alla jagar pengar, men det är talangerna som får pengar. Och jag tror att om man får skryta lite då, så mina medarbetare är jätteduktiga och har attraherat mer än 100 miljoner i anslag från EU. Det är inte svenska statskassan, men just för att vi har både svenska duktiga forskare och utländska som jobbar hos oss. Vi har attraherat mer än 500 miljoner i riskkapital. Hälften kommer inte från Sverige, det kommer utomlands ifrån. Då har vi också attraherat pengar till Sverige. Så jag tycker det här entreprenörsekosystemet i Sverige är fantastiskt, och därför var det väldigt glädjande att höra att det heter forsknings- och innovationspolitik. Jag hör ihop. Johan? In the interest of time. Jag tror att vi jobbar ju nära forskningen förstås, och vi vill ju ha dem hos oss också. Och då är det väl liksom den där coachande resan att se till att det man faktiskt gör har ett slutmål och ett kundvärde. Och där kan vi säkert hjälpas åt då, att stötta det. Då får vi tacka vår lilla panel här. Och så be att få välkomna Matilda Ernkrans tillbaks upp på scen. Kommentera lite grann. Vad har du hört? Kommentera på alla lite. Dessa frågor. Ja, det är roligt. Ja.
Ja, tack. Jag tycker att det har varit en spännande kväll, spännande samtal och mycket kloka inspel som vi får ta med oss i arbetet. När jag inledde det här så försökte jag ändå säga någonting om att vi behöver vara rädda om, men också se och tydligare värdera hela det svenska ekosystemet kring forskning. Och det tycker jag känns ännu starkare än så nu. För att bara ändå nämna några siffror för att illustrera det här, så är det ju så att vi lägger ju gemensamt ungefär 155 miljarder på forskning och utveckling. Av det så står ju näringslivet för 114 miljarder. Näst störst är staten med 37 miljarder. Sen kommer de statliga forskningsstiftelserna med 1,8 miljarder. EU-medel 2,4 miljarder. Och kommuner och regioner lägger in 2,9 miljarder. Men det här, allt det här är ju liksom en del i det svenska ekosystemet för svensk forskning, som jag tycker att vi ska vara väldigt rädda om, och som alla spelar en viktig roll för att vi ska fortsätta att vara en ledande forskningsnation. Jag går absolut in med ambitionen att vi ska klara av att skriva fram en bra forskning- och innovationspolitisk proposition, som också naturligtvis tar in de delar som vi hoppas vi kan ta in, de delar som också handlar om högre utbildning, forskning och som sagt innovation. Jag tycker att vi behöver öka våra ambitioner i också de statliga investeringarna i svensk forskning. Men för att liksom ge några siffror till, så kan jag säga att om vi ska klara av att upprätthålla att vara 0,76% av BNP när det gäller de statliga investeringar i svensk forskning, då behöver jag och de vänner jag har omkring mig i politiken, då behöver vi hitta så där 2,6 miljarder i nya pengar för att vi ska klara av att behålla 0,76% av BNP svensk forskningspolitik. Ska vi börja röra oss upp och säga att vi vill ha 1% av BNP, mycket bra ambition, då pratar vi om att vi ska plocka fram 12-14 miljarder i nya pengar till svensk forskning. Jag är fullständigt övertygad om att vi kan göra fantastiska saker gemensamt med de pengarna. Men om vi tittar tillbaka på de fyra senaste forskningspolitiska propositionerna, så den som var bäst att plocka fram nya pengar, den regeringen lyckades plocka fram 5 miljarder. 5 miljarder nya pengar. Ja, och jag tänkte, han sitter nog här i publiken, för jag hälsade på honom senast. Ja, jag skulle komma till det. Ja, ja. Och så ser det ut. Så att det är också en realitet och en verklighet som vi har att hantera. Och därför tycker jag att vi ska vara väldigt duktiga på att visa vad vår egen roll i det, hela det här ekosystemet, svenska ekosystemet eller för svensk forskningspolitik, vad vi alla kan bidra med. För är det någonting ändå som slår mig lite, om jag nu ska utmana er lite här, så är det när man hanterar de här sakerna, så är vi alla väldigt duktiga på att tala om vad någon annan utanför oss själv ska göra bättre. Men vi är inte riktigt lika bra att titta liksom inåt och säga så här, ja men det jag har ansvar för, det jag gör, hur kan jag göra det bättre? Utan det är någon annan som måste bli bättre. Det är någon annan del i systemet vi måste skruva på för att bli bättre. Och det där tål att fundera på, om det är konstruktiv och spännande och bra. Men det jag också tänker på här är att vi försöker ju ändå ta nya steg. Jag tänker på det här med doktorander. Det var ju en av de riktigt viktiga och goda och bra reformerna, tycker jag, i den senaste forskningspolitiska propositionen. Där vi nämligen bestämde oss för att här i Sverige så får man lön som doktorand. Vi gick bort ifrån det här utbildningsbidraget, man får lön som doktorand. Det är väldigt bra villkor. Finns inte, vad jag vet, i något annat land i världen. Och med det sagt så tycker jag att Nederländerna och Holland, det är ett spännande land att titta på. Kanske mer spännande än Singapore. För Singapore är en stad som är ett land. Och där vi har mycket annat som är ganska olikt. Men Nederländerna tycker jag är spännande. Det är sånt vi kan titta lite extra på.
Och vad är det som lockar? För det är klart att vi måste locka fler hit till Sverige. De jag möter och jag har besökt, de jag möter, inte minst vår svenskt näringsliv, de säger att det finns några saker som ändå sticker ut när man lockar människor hit. Det är att vi är duktiga på samverkan. Det är en styrka. Vi är ett litet land. Vi känner varandra på många ställen. Mellan näringsliv, akademi och politik. Det är liksom snabba puckar på så sätt om man jämför med andra. Det lockar. Vi har bra kompetens men behöver fortsätta utveckla den. Och det visar ju att den här forskning- och innovationspolitiken, det har ju många varit inne på, det hör ju också samman med utbildningspolitiken. För det är klart att vi måste vara duktigare och bättre på att fortsätta att locka fler, att kanske vilja välja att bli ingenjörer och fortsätta med ingenjörplatser om vi ska ta det i det sammanhanget. Men det är fortfarande någonting som vi är bra på i Sverige. Vi är familjevänliga. Det lockar. Här kan man faktiskt få göra det man älskar och det man är bra på och ha med sig sin familj och fortfarande kunna ha liksom ett bra liv. Det är också en sån där del som är en del inte större då. Vi är utanför kanske det forskningspolitiska ekosystemet och i ett system som handlar om hela vårt svenska samhälle. Men sen finns det jättemycket jag ändå tycker att jag tar med mig. Många som har pratat om samverkan, ja det tar jag med mig. Jag tror att det är viktigt. Bejaka profilering. Det tror jag det är fler som kan tycka är viktigt, inte minst i de liksom som jag ska samarbeta om detta kring. Jag glömde säga det, men det kom ju upp ändå. Det är klart att Agenda 2030 och hållbarhetsmålen är liksom grunden i det vi skriver fram nu. För det har ju blivit mycket tydligare nu än de senaste propositionen. Men jag hoppas också att ni hörde att jag sa, och jag tycker också att det har varit en styrka att regeringen har skiftat, statsråd har skiftat och så vidare. Det har varit val emellan. Men det finns ändå liksom några liksom röda trådar som vi håller i någon sorts ändå långsiktighet. Och det ska vi fortsätta att göra. Internationellt samarbete, jo men det är ju absolut nödvändigt. Vi är ju liksom ett litet land. Vi bygger ju på att vi kan samarbeta och samverka med andra. Så det är klart att vi måste göra det mera. Fundera. Jag tyckte också att det var bra det som kom upp att vi får inte glömma liksom humaniora och samhällsvetenskap och liksom också det som är det tvärvetenskapliga. För det blir ju allt mer uppenbart att man behöver liksom den där helheten. Jag tycker också att det är spännande när vi pratar om forskare och Greta. Hon säger att man ska lyssna på forskarna. Det tycker jag också. Det är bra. Men vi får inte heller göra det så enkelt för oss. För däremellan Greta och forskarna så finns ju människor, värderingar, politik, val, pengar. Alltså det är en liten sak där som vi också ska hantera på ett klokt och bra sätt. Mobilisera hela samhället. Jo, men det ligger ju i det här när jag säger vi måste ta tillvara på liksom hela ekosystemet omkring svensk forskningspolitik och se till att vi gör de olika delarna där vi bidrar på olika sätt ännu lite bättre. På så sätt tror jag att vi kan ta oss an och fortsätta vara en ledande svensk forskningsnation. Och ja, det är min ambition. Tack så jättemycket Matilda. Och nu vet jag att du måste springa rätt snart. Om jag ja, jag trodde jag skulle ta emot några frågor, men det blev aldrig så. Nej då, det är tänkt, men ganska snart. Vi har plats med två frågor, de får vara korta. Så att gärna så att svaret blir ganska kort också. Där har vi en. Ja, hej, Marie Gidlund heter jag, kommer från Sweden Food Arena. Det är en ny organisation som samlar hela livsmedelskedjan från jord till bord. Du pratar om Agenda 2030. Det är 10 år, 10 skördar, 3 offentliga upphandlingar. Vi står inför stora samhällsutmaningar och vi kan faktiskt bokstavligt talat äta oss ut ur krisen. Men vi behöver hjälp med innovation för att lösa det här. Har du några tankar kring innovation? Vi har pratat mycket om forskning idag, men vad står i ett för, tycker du?
Men dels så, ja, det kanske jag skulle ha sagt, men dels så har vi ju, inte minst jag och Ibrahim Baylan som är näringsminister och näringsdepartementet, vi jobbar väldigt nära i den här, när det gäller den här propositionen. Där har vi ju identifierat bland annat samverkansprogrammen som vi ska göra någonting bra av och som är ett sätt att liksom jobba närmare både när det gäller när det liksom, ja, politiken eller staten och näringslivet. Men sen är det ju fortfarande så att jag återkommer till det. Jag tror ju att det är en bra idé att ändå liksom utgå ifrån samhällsutmaningarna. För det är ju på mitt sätt är ju det ett sätt att ändå försöka ändå ge en strategisk inriktning som ska vara just en strategisk inriktning. För vi är ju också väldigt, väldigt mån om att vi ska ha ett, liksom ett forskarsamhälle som... där liksom forskarna själva väljer sina forskningsproblem och där vi var inne på det här, där vi också klarar av att liksom ha både det som är nyfikenhetsdrivet, grundforskning, men också tillämpad forskning, behovsmotiverad forskning, där det liksom är nerifrån och upp, men med en viss liksom ändå inriktning. Och då, det är där jag menar att vi har samhällsutmaningarna. Och då är det ju ganska självklart att om vi ska ta oss an det så behöver vi också jobba med mer innovation. Jag vet att Näringsdepartementet pratar ju mycket om att vi behöver hitta bättre vägar att liksom, vi är ganska duktiga på forskning och innovation, men sen ska vi också se till att vi gör någonting bra av det här i Sverige, att det är mycket som kanske flyttar utanför landets gränser, att det är liksom någonting som vi behöver titta lite extra på. Jag själv har precis satt igång en utredning och väntar på förslagen som handlar om innovationsstödet i och omkring våra lärosäten, hur vi kan få det mer liksom likvärdigt och ändamålsenligt. Så det är lite en del av de tankarna och delarna. Men jag tycker inte minst när man lyfter upp både skogen och jordbruket, så är ju det är ju alldeles utmärkta exempel på att vi behöver dels liksom positionen och vikten att bygga hållbarhet kring, men också områden där som kräver mycket kanske av tvärvetenskap, för det är också starka målkonflikter inom de områdena. Och dessutom också kopplingar till annat som, ja, hur fördelar vi den matproduktion som vi producerar i världen till exempel. Ja, så det finns, ja, mycket spännande där. Men ja, nu blir det ett långt svar. Så här långa svar kan jag inte ge, för då får inga fler ställa några frågor. Nej. Så blev det tyvärr. Nej, en till hinner vi. Ja, okej, en då, till. En till. Ja. Håkan. Ja, Håkan Jägers heter jag. OECD har gjort två stycken stora genomlysningar av det svenska innovations- och forskningssystemet. Det gjordes 2012 och det gjordes 2016. De två forskningspropositionerna som följde efter dessa två utredningar brydde sig inte om, verkade inte knappt ha tagit del av vad OECD sa. Tänker du göra det? Nej, men det jag kan säga är att det hör ju ändå till att man, när man skriver fram en forskningspolitisk proposition, att man har liksom en internationell utblick och jämförelse. Det kan ju vara ett sätt att liksom ta in de här delarna som du lyfter, även om jag inte kan ge ett mer tydligt svar än så. Tack så mycket, Matilda. Och du ber att Tola Teri, vår vd, kommer tillbaks. Mm. Kommentarer, alltså inte om innehållet utan vägen framåt. 300 inspel plus någonting. Det betyder liksom att alltså det här kommer att vara svårt. Alltså alla kan inte få som de vill. Och då man kan säga liksom att alltså det finns många förslag, önskemål, även krav. Jag tycker att alltså man ska tänka på faktiskt, vi har sagt nu gång efter gång liksom att det finns många, många goda saker i Sverige. Vad måste vi bevara? Vad finns det sånt som vi kan bygga på? Alltså vi startar inte som Singapore liksom för 50 år sedan liksom att från noll, utan vi startar från en väldigt, väldigt stark bas. Sen är en annan fråga liksom, att vad måste komma till om vi ska behålla och helst öka vår konkurrenskraft? Det är en annan fråga.
Sen tycker jag liksom att när vi på något sätt har liksom fått någon lista, liksom, kanske inte 300 olika liksom steg i den, liksom, men någon form av lista, att här är vi starka, det måste vi behöva, det här måste komma till för att världen har ändrats. Då kan man säga liksom att då vill jag jättegärna se liksom en färdplan och tydlig prioritering. Och det är den delen som är jättesvårt, för att vi kan inte prioritera allt lika mycket. Och det kommer att betyda liksom att vi måste faktiskt hitta nästa steget eller nästa stegen. Och jag tror att liksom, jag känner efter den här diskussionen och många andra liksom före, att vi har inte så där jättestora motsättningar. Vi är ganska överens om många saker. Men färdplan med nästa stegen, och sen kanske liksom till nästa regering eller nästa mandatperiod säger liksom att då tar vi stegen 3 och 4 eller 5 och 6 eller någonting sånt. Jag tackar er alla, speciellt statsråd. Vi har liksom lovat att vi ger lite mer information om IVA, och det här är en bok som beskriver IVAs första 100 år. Tack så mycket för medverkan. Tack så mycket, tack så mycket. Och nu har jag ett glädjande besked att alla andra också får en sån bok som har talat. Nej, inte du. Jag får inte, men jag har redan fått min bok. Så att du kanske kan bara liksom springa runt liksom med de där böckerna. Absolut. Tack så hemskt mycket för alla som har pratat. Och den glädjande nyheten är nu liksom att nu är ni alla välkomna till mingel en trappa upp, där vi kan fortsätta diskussionerna. Tack så mycket.